Hej och varmt välkomna ska ni vara till TV Vision Sverige. Ännu en kväll tillsammans med dig, Sverige Live. Jag är så glad och tacksam att just du tittar på oss ikväll. Och ikväll kommer det bli en spännande kväll med en överraskning och spännande gäster och lite information om vad det är som kommer att hända på Vision Sverige. Som ni kanske, om ni har läst annonsering på Vision Sveriges Facebook-sida, så ska jag vilja introducera en ny programledare ikväll. Så jag ska bara vara med i några minuter och jag vill att vi ska säga hej och välkomna till Christian Wendesten. Hej Christian. Ja, precis. Det här är ju vår nya programledare och ni har sett honom för några veckor sedan. Han var ju min gäst och sen för en eller två veckor sedan var du med och tjuvstartade lite grann. Men nu kände vi att vi ska ju introducera honom på rätt sätt med allt med vördnad och allting. Så att vi vill verkligen säga välkommen. Så varsågod och sätt dig några minuter innan... Innan vi byter stolen, du ska ju sitta här egentligen, men välkommen in som programledare. Tack så jättemycket, jättekul. Ja, det känns så rätt, det känns så bra. Du är pastor i Göteborgskyrkan här i Göteborg. Ja. Och ja, kul. Känns det bra för dig? Det känns lite pirrigt, som jag inte riktigt vet hur det ska gå. Men det känns som ett privilegium att få göra det. Och så älskar jag ju människor och livsberättelser. Och när människor delar det som de har upplevt och får göra det så här, det är en förmån. Amen. Tack. Amen. Ja, det gjorde du när du tjuvstartade. Det gjorde du så bra. Fick jättebra respons och många människor som hörde av sig och... ni undrade vem är han, men nu vet ni, det är vår nya programledare Christian Wendesten. Men innan jag lämnar studion och Christian tar vid, så ska vi bara nämna vissa saker som händer på Vision Sverige i närmaste tiden, eller hur Christian? Ja. Först och främst vill vi bara säga tack så jättemycket för alla bönämnen, eller våra förebedjare. Att ni ber för oss, att ni står med oss i bön och alla gåvor som ni gav till oss, det är så fantastiskt. Jag fick ju precis innan programmet från Gaudat, vår chef, lite info. Fram tills idag så har vi haft mer än 300 gäster på Sverige Live. Mer än 300. Det är helt fantastiskt. Varje kväll så har vi mellan två, tre olika, nästan fyra gäster ibland. Och så, Christian också, vi har börjat med spanska programmet också. Så, det är så fantastiskt bra. Vi har, muy bien. Muy bien. Vi har varje dag mellan 12 och 2 så sänder vi program på farsi, på arabiska. Nu har vi börjat med, på mitt språk, kroatiska, serbiska, bosniska. Vi kallar det för Balkan. Och så vi börjar snart med spanska. Så det kommer bli så spännande. Vi kommer att ha massor med människor som lyssnar och tittar på Vision Sverige. Olika språk. Det är ett stort utbud nu. Plus engelska, ja. Absolut. Och det brinner vi för, att evangelium ska ut till alla, på alla språk. Så det är fantastiskt. Det är inte bara det, utan vi har, som ni vet, från 1 januari så började vi med livebön. Och då har vi fått över 20 000 bönämnen. Oj. På 5 månader. Mm. Helt otroligt, fantastiskt. Och Gud har gjort under och tecken. Vi får titt som tätt bönesvar. Det är inte bara att vi ber, utan vi förväntar oss att Gud gör under. Och vill du ha förbön även ikväll, snälla, skriv på Facebook, kommentarsfältet, skicka sms. Nu när jag lämnar studion, Christian kommer att ta vid och han kommer att leda dig och be med dig den sista timmen. Det är också så att
Under 2020 vi har fått över 1 miljon 400 000 från er partners och alla ni som gav. Fantastiskt. Jag vill bara säga från hela mitt hjärta, tack så jättemycket för varenda krona. Och även den här månaden så har vi fått 26 000. Vi ligger ju väldigt mycket back, om man säger så. Det är 500 000 vi ska samla. Och just nu så har vi fått faktiskt från vår ledning att vi behöver till sista juni 1 miljon kronor. För då måste vi se till att vad vi ska klippa bort från våra, från utbudet. För helt enkelt, vi behöver lite pengar. Allting kostar pengar. Så om du ikväll lyssnar in vad den helige ande säger och du vill ge en gåva, så du kan göra det på plusgiro, swish, på Vips om du är i Norge, och så på sms 72721. Lyssna in vad den helige ande säger. Inget annat vill jag säga, utan bara lyssna in. Och sen vill vi också bara tacka alla människor som har gett den här under några dagar. Så har Mats gett 50 kronor, Lilian 100, Katarina 1000, Margareta 300, Ingegerd 100, Marianne 200, Lars 200, Lena 500, Asta 750, David 100, Urban 100, Rakel 100, Mia 300. Alltså, som ni ser, 500, 50, 75, 750. Varenda krona är viktig, eller hur, Christian? Ja, precis. Mm. Det är så tacksamt att människor visar sin kärlek och sin uppskattning också genom att ge en gåva. Mm. Verkligen. Men nu ska vi berätta vad är som kommer att hända om typ 3 veckor. Och då är det ju en konferens. Tänk att vi ska starta en tv-konferens. Vi ska ha en tv-konferens, det ser ni. Vi kallar det Frihet har ett namn. Frihet är i Kristus, och du kan bli fri från droger, från alkohol, från syndens makt. Friheten är i Kristus Jesus. Så under hela juli månad, vi startar 29 juni till 31 juli. Mm. Så är det många predikanter. I regel så är det 2 predikanter varje kväll. Och Christian kommer att predika. Skriv ner. 2 juli kommer du att predika här. Så vi kommer att ändra lite i studion. Här kommer bli live lovsång. Olika lovsångsteam. Vi ska ha 2 predikanter. Vi ska be. Vi ska upphöja Jesus. Det ska bli 3 timmar live konferens varenda kväll. Från 29 juni till 31 juli. Underbart. Fantastiskt. Och vilken dag skulle du predika? Första dagen innan dig. Oj, oj, oj. Så 1 juli. Vilken start det blir. 1 juli är det jag. Christian är det 2 juli. Och sen är det många andra. Det är Carl Gustav Severin. Det är Heinz Weisbrot. Det är många kända. Det är ungefär nästan 60 predikanter som kommer att predika. När alla konferenser bara avbokar, så ska Vision Sverige komma in till dig med en fräsch koncept med underbara människor som lyfter upp Jesus i lovsång. Tänk live lovsång varje kväll. Fantastiskt. Man grillar ute och så lovsång är på. Mm. Och så predikningar. Mm. Va? Vilken sommar. Ja, det blir hur bra som helst. Ja, precis. Christian, jag ska nu lämna dig. Ja. Jag önskar dig Guds välsignelse i allting som du gör ikväll. Du har spännande gäster. Ja, mycket spännande gäster. Det kommer bli så bra. Nu gör vi som så att jag lämnar, och så fortsätter du och byter stolen också. Tack så mycket. Vi säger bara tack. Men du får en sån. Lycka till. Tack så mycket. Tack så jättemycket, och Gud välsigna dig. Hej då. Och idag har jag den stora glädjen att få presentera kvällens första gäst. Och det är en väldigt god vän till mig, men också assisterande pastor, familjepastor i Göteborgskyrkan. Så välkommen Maria Nilsen. Gör vi så här. Känns inte så bra i armbågen, men det finns ju en viss anledning till det.
Men det är lika mycket kärlek och värme i den armbågen som en omfamning. Och Maria, hur känns det här? Ja, det ska bli spännande. Mm. Jätteroligt. Ja. Ja. Och det är också många som följer oss via Facebook. Mm. Och du har också möjlighet att direkt skriva in ett bönämne, tacksägelseämne och interagera med oss. Säg vem du är, var du är ifrån och så ska vi försöka återkoppla till dig. Så varsågod och sitt. Tack. Sen blir det också lite musik emellan här och det blir fantastisk musik. Jag har kollat lite grann på lite sånger som jag hoppas att vi båda gillar, men framförallt den som är med oss. Maria, berätta lite om dig själv. Vem är du egentligen? Var är du uppväxt? Jag kommer ju från Västgötaslätten, Tidaholm. En väldigt liten håla, som många säger. Jag växte upp, vårt hus var närmast fängelset. Så vi hade bra utsikt från övervåningen. Ja. Sen, jag växte upp i Pingkyrkan, där. Men du menar att du gick dit eller växte du upp i själva lokalen? Jag växte upp med många syskon. Mm. Precis. Hur många syskon? Vi är... först var det 5 och sen så kom det 2 till. Mm. Och vilken är du i ordningen? Jag är nummer 4. Så jag har 3 storebröder och 3 yngre syskon. Det låter väldigt härdande. Ja. Ja, 3 storebröder, men det kanske du inte vill berätta någonting om. Det är en annan historia. Ja, en annan historia. Och så. Men om du bara, vi går direkt på här. Ja. Om du skulle vilja säga någonting från när du var ganska så ung. Mm. Någonting som betydde mycket för dig. Så starta där. Mm. Där jag är idag började ju egentligen där jag var väldigt ung. Mm. Jag gick och tänkte igår, vart startade egentligen den här längtan efter Gud? Mm. Den startade mycket det jag kan minnas. Sommaren när jag var 5-6 år så var jag hos farmor och farfar i en månad lite drygt. Farfar var gammal pingstpredikant, hade varit pastor i många pingstförsamlingar. Hela hans liv var uppfyllt av Guds ord. Mm. Wow. Och det var väldigt starkt för mig. Så när jag var där nere fick jag ju se hur farfar levde. Mm. Varje morgon så efter frukosten så gick han stängde in sig i sitt rum, i sin kammare. Och var där inne och läste och bad till Gud. Och då var det strängt förbjudet att störa honom. Mm. Inte knacka på dörren eller någonting. Och då minns jag att vi satt vid frukostbordet ofta och pratade om Gud. Mm. Och starka minnen är när han pratade om himlen. Mm. Vilken härlighet det kommer bli där när vi kommer dit. Mm. Långa promenader. Och jag minns att det väcktes en gudslängtan. Längtan efter att få ta Jesus på allvar så som farfar gjorde. Men hur gammal var du när du själv första gången fick någon slags kontakt med Gud eller upplevelse? Ja, det var när jag var 8 år. Det fanns ju på den tiden låter som jag är jättegammal, men jag är ju ganska gammal. Då fanns det den här klassiska sångarna som fanns i många frikyrkor. Mm. Kören och från olika kyrkor så reste man runt och sjöng i olika kyrkor. Så det betyder att många i vår kyrka övade ofta. Mm. Så jag var ofta med min mamma på sångövningar på kvällarna och lärde mig alla de här tryggare kan ingen vara och de här. Och de sångerna tyckte jag också var väldigt starka ord, för jag började förstå de här orden fast jag var ganska ung. Så en söndagkväll, då hade man ju mycket så kallade väckelsemöte. Då det var mycket mer evangelistiskt, mer utåtriktade gudstjänster på söndagkvällarna. Och då kommer en kör dit och även en amerikansk pastor som var svensk, Bill Löfbom, som säkert många av er känner till. Han predikade Guds ord och
man upplevde att det var en väldigt stark atmosfär av Gud i kyrkan. Och där står jag i bänken 8 år och upplever att någonting händer i mitt hjärta som jag inte riktigt har kontroll över. Men känns det skrämmande eller känns det härligt? Jag tror att det var lite överväldigande som barn. Mm. Man var inte beredd på det. Nej. Men det var ändå någonting härligt. Mm. Jag minns hur tårarna kom. Och så står det en tant uppe på podiet och kommer ner till mig. Jag minns henne än idag med den här röda stickade tröjan och den här veckade kjolen som vi idag skulle säga ser ut som en lampskärm. Hon kommer ner och frågar, får jag be för dig lilla flicka? Ja, gråter jag. Och så ber hon för mig och jag upplever hur Gud bara sköljer över mig på något sätt. Fantastiskt. Ja. Så det här blev som en upplevelse som gjorde att du kanske ville ha mer? Ja. Strax därefter så bjuder han Bill fram till förbön. Mm. Och jag tänker att barn kan ju inte gå fram. Okay. För det var inte vanligt. Nej. När jag var liten. Nej. Nu för tiden tar man nog barns tro på större allvar. Det tror jag med. Att när det gäller att bjuda in och be för barn och ta tillvara på det de upplever. Men då var det inte vanligt. Mm. Där hos mig i alla fall. Men till slut så går jag fram. Mm. Och jag minns att han kommer och lägger handen på mig. Och när han gör det så upplever jag en sån stark kraft. Mm. Något härligt. Mm. Så jag kunde inte stå upp. Jag minns att jag till och med ramlar ner i golvet. Och ligger där och upplever en sån härlighet. Mm. Och då var du 8-9 år? 8 år. 8 år, ja. Ja. Men sen så, du är ju ändå barn och leker som vanligt och busar och håller på. Ja. Som jag vet att du har gjort. Ja. Och så hände det någonting mer innan tonåren som du kände var livsavgörande? Ja. Det som hände där när jag var 8 var att jag upplevde att det kom massa ord i min mun som inte jag kände igen. Som vi idag skulle säga är tungotalet. Mm. Men vågar du uttrycka de orden? Jag provade lite hemma, men jag trodde inte att det var för barn. Så jag slutade tala de här orden. Mm. Men när jag gick i mellanstadiet så växer en stor hunger fram. Mm. Så min högsta julklappsönskning när jag var 12 år var att få en levande bibel. Mm. Och det fick jag. Så jag började läsa den här, men det dröjer ända till jag gick i 8:an. Mm. Då jag och 2 kompisar verkligen började söka Gud och hungra efter honom. Och så är vi på en gudstjänst där predikanten Christer Lindberg, som nu inte är med oss längre, predikade. Mm. Och vi tänkte att för oss var det en liten gubbe. Men vi visste att han hade någonting att säga. Ja, verkligen. Så vi gick på det och det var många ungdomar också. Mm. Och den kvällen så upplever vi hur den helige ande kommer över oss. Mm. Och det här tungotalet får nytt liv. Och inte bara tungotalet utan att vi upplever att någonting händer på insidan. Mm. Vi är inte de samma längre. Så du skulle kunna säga att den helige ande inte bara ger en upplevelse och ett bönespråk som vi säger ibland eller tungotal, men den här fantastiska inspirationen att bara prisa Gud fast man hittar inga svenska ord. Ja. Kom det någon annan frukt i ditt liv utav det här eller var det bara en upplevelse? Nej, det var det inte bara en upplevelse. För mig var det på riktigt. Mm. Jag tog det här till mig. Jag började lyssna på mycket predikningar av de karismatiska talarna som var. Mm. Hans Marklund, Magnus Thurnhag, Ulf Ekman en del. Mm. Mm. Och vi började förstå att Gud kan använda oss, jag och mitt kompisgäng. Mm. Så i skolan så började jag predika på rasterna. På rasterna, typ ställde du dig på en bänk och predika då, eller? Nej, vi satt så här i bänkarna. Ah, okay. Och det kom ofta väldigt många från högstadiet. Så det blir spontana möten eller annonserade ni att?
Nej, de kom. Ja. Och de visste att jag var kristen. Det hade jag alltid stått för och varit frimodig med att säga. Men pepprade de dig med frågor eller började du tala till dem först? Jag tog varje krok som lades ut. Jag hade en sån hunger efter att predika Guds ord. Och då är du, hur gammal är du då? 14. Ja. Det låter rätt, för mig låter det rätt udda men fantastiskt. Ja. En 14-årig tjej. Vi hade ju till och med, det var en väldigt spännande tid för det var till och med de här gängen som ja, men ibland kallar sig satanister och sånt här. Gick i sina svarta rockar och pratade om vilka grejer de gjorde och sånt här. De kom och lyssnade. Och en kille fick ett utbrott. Och så upplevde vi bara hur Gud tar över. Och det var flera sådana där situationer. Men vad betyder det att Gud tar över? Att vi upplevde att en konkret situation var, vi satt i en datasal. Och en kille blev väldigt upprörd på vi satt och chattade då. Eller skickade brev, för chatta var inte så vanligt då. Nej. Vi skickade brev och meddelande i postlådor till varandra. Och en kille började provocera oss väldigt mycket. Och han började skrika in den här salen att Gud finns inte och jag hatar er och massor sånt här. Och får ett utbrott och börjar slå i bänkar och sånt här. Och då säger jag bara tyst för mig själv, i Jesu namn, tig. Och då blir han knäpptyst, slår i bänken och går ut därifrån. Och då är det några andra som inte är troende som bara spontant säger, där ser vi vem som har mest kraft. Så de förstod på något sätt. Och efter det så kom många av våra kompisar och ville att vi skulle be för dem. För då hade vi talat om helande. Så vi fick uppleva flera helande på skolan. Det är ett fantastiskt gensvar. Ja. Men man måste också vara frimodig och få kraft av den helige ande att göra det här. Ja. Men sen så går ju åren framåt, gymnasietid. Försvinner den här längtan att predika? Vill man inte leva sitt eget liv och gå på gymnasiet och man ska tänka på utbildning och karriär? Och... Ja, det är nog många som vill det. För mig så blev längtan bara starkare och starkare. Jag bara visste att jag ska predika Guds ord och hjälpa människor att utvecklas med Gud. Så det blev, jag kunde inte komma ifrån det. Så när jag var 18 år och går andra året på gymnasiet så är den här längtan så totalt stark att jag kan inte stå emot det. Så jag upplever att nu är det dags att gå bibelskola. Men jag rekommenderar inte folk att hoppa av gymnasiet. Men då vet jag att det var tilltal för mig att göra det. Ja, det finns ju sådana som hoppar av gymnasiet och testar på våra fotbollsproffs. Man tar ju någon paus på något sätt. Men vart hamnade du då? Vad fanns det för bibelskola som attraherade dig då? Då kommer jag till Sölvesborg. Och var ligger det exakt? Är det i Blekinge? Det ligger i Blekinge, på gränsen till Skåne. Men fick du någon tolk då, eller hur kunde du förstå? Det är ju väldigt stark dialekt. Ja, det tog ju en stund att lära sig dialekten. Men man vänjer sig. Ja, och där fick jag stå tillsammans med Tom och Lilja och församlingen. Väldigt härlig, god församling. Som visade mig vad familj är. De öppnade famnen totalt. Stort. Och jag kom ju också lite från, trots det här mötet med Gud, så är ju inte allt behöver inte vara enkelt för det. Nej. Jag hade ju lite brokig tonårstid också, utmaningar. Föräldrarna hade gått igenom en separation när jag var 8 år. Och det får ju sina följder i barn. Det satte sina spår i mig. Och jag hade mycket brottningskamp i tonårsåldern också. Men när du väl är på den här bibelskolan och efter det, vad händer då? Går du tillbaka till gymnasiet då? Eller? Nej. Jag upplever att det året under bibelskolan blir också mycket inre helande. Det la grunden för förståelsen för min kallelse. Det Gud hade lagt i mitt hjärta. Vi fick väldigt stort förtroende och börja predika. Så jag började resa till olika kyrkor. Och då är du 19 år?
Ja, 18 till att börja med. Men hur känns det så ung och resa till olika kyrkor? Känner man sig inte lite liten? Jo, jag kände mig nog också lite lillgammal. För man hade liksom på något sätt... Jag hade med mig mycket farfars ord. Okay. Så jag kanske var liksom lite lillgammal men också väldigt ung för att predika. Mm. Men det kanske gick hem? Ja. Då kunde du ta både yngre och äldre? Ja, vissa... Men du var ju en ung kvinna. Ja. Kunde du känna att det var någon skillnad? Var det lättare för de unga killarna att predika det? Du kanske inte tänkte på det? Jag tror att i Sverige var det ganska lätt att vara ung tjej. Mm. Men när jag reste till Rumänien på missionsresa, när jag var 19-20, då var det mycket svårare. För kulturen var så stark att kvinnor inte skulle predika församlingen där. Så vid ett av mötena kom det en hel bibelskola. Mm. Och när de ser att jag skulle predika, jag hade väldigt bra backup från svenskarna och de vi reste med och pastorerna där. Men då klarade inte... människorna av det där. Mm. Så halva kyrksalen reste sig upp och gick ut. Mm. Men efter det fick vi väldigt starka genombrott och helande. Den heliga ande kom. Så när motståndarna gick så blev det mer öppet. Ja. Och Gud fick övertaget. Gud fick övertaget. Ja, men det är väl också så att när människor märker gåvan i oss så blir det lättare att ta emot. Man kan lätt... döma ut någon eller man svårt för att, men när man märker att det finns en nåd och kärlek så är det lättare att lyssna. Jag tror att skillnaden var, jag upplevde det som när man kom dit att man ville konservera mycket av det gamla. Mm. Jag minns att jag predikade om det att ta emot ett ord från Gud utan att konservera det och lägga det på hyllan. Mm. Så gött att få lyssna till Jeanette Alfredsson som sjunger den här sången The Reckless Love of God, fast på svenska. Och det passar ju bra, då förstår ju de flesta vad sången egentligen handlar om. Maria, jag skulle vilja att du berättar lite när du är 20 år och du får någon slags genombrott i din evangeliska förkunnargärning. Ja. Vad var det som hände då? Det var, jag satt på Nyhemsveckan, var med som förebedjare där. Och så är det någon som knackar mig på axeln. Då är det Morgan Karlsson, som många vet vem det är här i Sverige, som reser runt och förkunnar. Och han upplever bara hur Gud har sagt till honom att han ska kalla mig och komma och ha en konferens i Ekshärad, i Hagfors där. Och då är det bara 20 år? Ja, jag hade nog precis fyllt 20 år. Och det var ju superläskigt. Men jag åker dit. Jag var så nervös och jag hade knappt kunnat förbereda predikningar ens. Utan jag bara bad att den helige ande skulle komma. Hade väldigt svårt att skriva ner förberedelserna för att jag var så fruktansvärt nervös. Men jag kommer dit. Jag sätter mig på första raden och bara ber. Jag tar händerna i ansiktet så här, för jag var så nervös. Jag vågade inte ens titta på människor när de kom in. Och så när jag sitter där så får jag syner ifrån Gud. Mm. Han visar mig ansikte på personer. Intressant. Och berättar saker om deras liv. Mm. Och det var lite främmande för mig. Jag hade ju fått vara med om det här som vi kallar profetiska. När man får hälsningar från Gud till människor. Mm. Men inte sett så mycket bilder från Gud. Men vågar du dela dem då eller behöll du dem för dig själv? Jag tänkte att nu måste jag kasta mig ut och träna på det jag tror att Gud har gett mig. Så jag delar det. Det är bland annat jag får en bild av en väldigt stor vuxen och stark muskulös man. Olika saker i hans liv. Och lite så där korrigering också. Liksom uppmuntran till att ta steg. Mm. Och när jag ställer mig det framme och ser den här mannen i verkligheten. Mm. Så blev jag väldigt, väldigt skraj. För han såg väldigt läskig ut. Riktig knutte så där. Men så delar jag det här ändå. Och så upplever vi bara hur Gud kommer nära honom. Och den här storvuxna mannen bryter ihop och gråter.
faller ner på knä och upplever Gud till en sån stark upprättelse. Jag får en bild på en kvinna där Gud vill upprätta saker i hennes liv och likadant där. Och så var det hela helgen, att Gud gav väldigt mycket syner och bilder. Så på något sätt så var du ju inte bara predikant, utan du kunde också dela de här hälsningarna på ett personligt sätt. Ja. Men när man har varit med om en sån helg, hur upplever man det efteråt då? Är det som att man bara vill fortsätta predika och allting är härligt? Kan det komma en down-period efteråt? Ja, men ja, absolut. Det blir en väldig kamp också. Mm. Att min första tanke var nog, för det var en salig röra där bland människorna. Då tänkte jag, vad har jag gjort? Mm. Att också lita på det, att nu tar Gud över. Nu behöver inte jag liksom sopa upp den här röran. Men också blir det väldigt personligt att Gud vill använda mig. Och jag tror att det kanske är många som sitter och tittar också som tänker att kan Gud använda mig? Och det vill han verkligen göra. Så jag tror att det är viktigt ikväll att också få dela det att Gud vill använda. Precis. Även när vi tycker att vi inte kan någonting. Det är så viktigt, och du har ju också möjlighet att skriva in en hälsning, en önskan att be för det här, skriv ner vad du upplever, så får vi lite interaktion här i studion också. Mm. Vad hände sen då? Det fanns en mening som ringade i mina öron. Och det var farfars hälsning innan jag åkte upp på den här kampanjen. Då sa han, Maria, läs ordet. Läs ordet. Och då mindes jag också det här från när jag var liten. Hur farfar alltid pekade på Guds ord. Och det skapade ju en väldigt stor hunger att fortsätta och dela Guds ord på olika sätt. Så på något sätt så vet jag inte, det var som att Gud bara öppnade en dörr och jag fick kallelse till tältkampanjer, olika kyrkor och ha konferenser. Och det fanns också någonting starkt när det gäller farfar. Det var att jag upptäckte efter ett tag att jag hade fått kallelser till kyrkor och sammanhang där farfar hade varit pastor. Så det var också något väldigt, det var som Guds omsorg på något sätt. För men också som att du kanske tog upp en mantel, tog hand om det arvet. Din farfar var från Norge? Han var från Norge. Ja. Tog upp det här. Men berätta om Yksikaksi. Yksikaksi, ja. Nu kommer vi till Finland plötsligt. Nu kommer vi till Finland. Ja, lite senare så upplever jag också en syn från Gud att jag ska flytta till Stockholm. Väldigt märkligt. Jag får två starka syner från Gud där jag ser ungdomar i Stockholm. Jag ser ansikte på två tjejer, speciellt tonårstjejer i 14-årsåldern. Och upplever att jag ska flytta dit och jobba med ungdomar. Och jag flyttar dit, men jag visste inte vilken kyrka jag skulle vara i. Så jag ber och fastar när jag kommer dit för att fokusera Gud. Och så upplever jag att jag ska gå till Märsta pingst där. Och när jag kommer dit och så bjuder vi fram till förbön vid tillfälle. I början så var det bara några stycken ungdomar, 3 till 5 stycken som kom. Och drack lite saft och bullar. Lite kanske klassiskt frikyrkomöte. Men vi var ett gäng där, ungdomsledare. Som började be och söka Gud tillsammans. Och så minns jag en kväll ganska tidigt. Då jag ser de här två tjejerna komma fram till förbön. Och få möta Gud. Och det blev som en sån stark bekräftelse på att det Gud hade sagt var sant. Att jag var på rätt plats. Så vi var tvungna att starta igång lovsångsteam. Mm. Så då tog vi tillvara på tonåringarna. Och då hade vi bland annat en 14-årig kille som höll på att lära sig spela trummor. Så jag tänkte, hur ska jag lära dem att hålla det här kompet? Så
då hittade, han var finsk dessutom, en finsk rom. Då hittade vi på den här ramsan. Yksi, kaksi, ge mig en taxi. Yksi, kaksi, ge mig en taxi. Och på så sätt så hade vi ett tonårs lovsångsband. Och efter ett tag så fick vi se halva kyrksalen fyllda med ungdomar som mötte Gud. Det är fantastiskt. Ja. Och det började med yksi, kaksi, ge mig en taxi. Ja, det var någonstans däremellan. Mm. Men det här enkla, lekfulla, att man får leka fram. Ja. Det verkar som att Gud ger dig en speciell kärlek till ett sammanhang, till människor. Mm. Och så får du en bild eller en syn. Mm. Men också att du går i tro när Gud talar till dig, även om det är bävan. Och det är också det som jag tycker kännetecknar dig. Mm. Men sen är du är ju ensam. Och du vill ge ditt liv för Jesus och predika evangelium. Ja. Och så får du för dig att flytta till Göteborg. Ja. Det kan jag ju mera förstå. Ja. Det tycker jag inte ens att Gud behöver övertala en, utan det är ju så fantastiskt här. Nej. Det men behövde han dock. Det behövde han. Det behövde han. Varför det? Ja, jag jobbade ju i Mission SOS då. Mm. Var en av de ansvariga för outreach. Och varje sommar så gjorde vi evangelisationsresor i Sverige. Så vi fyllde en buss med 50 ungdomar och reste runt på olika städer, gator och torg. Och så kom vi då till Göteborg, fast vi egentligen inte skulle vara i Göteborg. Så det känns som att Gud hade med ett finger i spelet där. Och vi kommer hit till Göteborgskyrkan, där jag är en del av nu. Och jag möter dig bland annat och din medarbetare Boris. Vid den tiden så hade man ju antennerna ute lite, kolla läget om det var dags att gifta sig och sådär. Och så möter jag Boris, men den här veckan man tänker ju att nej, men nu jobbar vi bara, ingenting annat. Och jag hade en väldigt stark längtan att om jag ska gifta mig så ska vara med en man som älskar att jobba i Guds församling och träna lärjungar och utrusta människor. För det var ju vad jag ville. Och då tänker jag att det var svårt att ha en kille hemma som bara sitter och kollar på fotboll och käkar chips. Men hur gick det nu med den här Boris? Ja, det tog ju lite tid i början. Först så tyckte jag att han hade alldeles för fula skor. Så han gick bort direkt. Men efter att ha jobbat ihop med honom en vecka så lärde jag känna hans hjärta lite mer. Så hjärtat var finare än skorna? Hjärtat var finare än skorna. Tack och lov. Ja. Så sista kvällen börjar vi prata mycket mer. Och sen så ni jobbade ihop en vecka. Mm. Och så kunde ni inte prata för den sista kvällen. Vi var ju väldigt fokuserade på att jobba den veckan. Mm. Och inget annat. Mm. Ja. Ja. Och sen så tog det väl bara 14 dagar sen var ni gifta, eller? Nej, inte riktigt. Nej. Nej. Fick du be till Gud igen? Jag fick be till Gud igen, ja. Det var en väldigt stark tid i mitt liv också. Och för min man också. Vi började smsa lite, som man gör, ta kontakt. Började be till Gud, men vi upplevde nog ganska snabbt båda två att det var vi. Även om förälskelsen inte hade kommit så snabbt. Så vi började be och jag får till mig det här om Rut, att plocka småkorn först och att det kommer bli en utdelning. Så jag höll fast vid det här och bad att Gud skulle visa när det är tajming. Och så kommer dagen då han äntligen har bestämt sig. Så Boris blev en Boas? Boris blev en Boas, ja. Det är ju en fantastisk love story. Mm. Men vi kan ju ta den lite mer djup när Boris var här och försvara sig och förklara sig. Ja. Och så. Men nu, hur har det gått sen? Mm. Hur ser er familj ut idag och var bor ni? Vi bor ju här i Göteborg, i Bergsjön, i förorten, bland många kulturer. Vi har idag 3 tjejer som är 7, 9 och 11 år.
Och det har varit en fantastisk resa att få jobba tillsammans i församlingen i alla år sedan dess. Och det är det bästa beslutet jag har tagit. Nu ska du få chans att berätta något bönesvar eller någonting som har hänt den sista tiden här i Göteborg. Mm. Något som kanske uppmuntrar någon annan som tittar just nu och kan identifiera sig och fånga den tron och den omsorgen från Gud. Mm. Är det något speciellt du tänker på som du skulle vilja dela? Ja, men vi kanske får gå lite längre tillbaka. 10 år om det är okej. Okay. Mm. Ja, så vi bor i en lägenhet. Jag väntar vårt första barn. Och vi ber om ett hus som vi kan ha för att tjäna Gud. Vi vill inte ha ett hus bara för oss själva. Och vi upplever att Gud ger oss ett bibelord att vi ska ha ett hus där vi kan undervisa. Det är så, jag minns inte om det var Paulus, där de undervisade i hemmet, tränade lärjungar. Och det ordet blir väldigt viktigt för oss. Att vi vill ha utrymme för människor. Och så går vi på en husvisning och då sitter en man i lekparken och väntar på oss. Och vi tittar på ett annat hus och känner att nej, det är för mycket jobb. Och så hänger vi på den här mannen då som säger, men ni kan få kolla på vårat. Och så tittar vi på det huset och det är totalrenoverat. Och vi får möjlighet att hyra det ett år. Och vilket rum vi än går i så känner vi bara ja och amen. Det här har Gud förberett. Så vi får möjlighet att hyra ett år. Och sen bestämmer vi oss för att få köpa det. För familjen väljer att inte flytta tillbaka. Och nu har vi fått bygga ut altanen 2 gånger för att få plats med alla människor som vi har i huset. Mm. Fantastiskt. Ja. Så du menar att Gud bryr sig om husköp och utrymme och är det inte, behöver man inte vara lite bortskämd för att tänka så? Nej. Nej, jag tror att Gud vill ge oss det vi behöver. Mm. Men jag tänker också om man bara ber om saker av egoistiska skäl för att vi ska leva ett bekvämt liv. Då kanske inte bönen är lika attraktiv för Gud. Men om vi ber för att kunna välsigna andra så vill jag tro att det är mer angeläget för Gud. Verkligen. Att svara på en sån bön. Intressant. Ja. Du ska snart få dela någonting direkt från ditt hjärta. Och då ska du få ställa dig i position alldeles strax. Men du kommer att få lyssna till en sång. Och jag säger igen, skriv gärna ner ett bönämne. Interagera med oss. Och så är det ju i sista timmen här. Klockan 9-10 då vi fokuserar bön, be för dig, de behov du har, men också tacksägelseämne. Så snälla, skicka in det här så vi får den här återkopplingen. Nu kommer det en härlig sång, tror jag. Yes. Jag satt igår och läste lite om den förlorade sonen. Jag tror att vi, alla ni som tittar där och jag själv, vi tänker på många människor som behöver få tag i Gud. Och du kanske själv sitter och lyssnar här ikväll och har hört om bönesvar och hur Gud har visat olika saker. Jag tror att Gud vill röra vid våra hjärtan ikväll. Han vill göra allting nytt i våra liv. Precis som han gjorde allting nytt i den här killens liv. Om vi läser i Lukas 15, jag ska inte läsa hela kapitlet. Men en dag så kommer en av 2 söner och säger till sin pappa, det var den yngsta sonen. Han säger till sin pappa, pappa kan jag få hela arvet för jag vill ge mig ut i vida världen. Pappan blir såklart helt bestört. Han blir ledsen skulle jag tro. Det är nästan samma sak som att säga, pappa för mig är du redan död. Men han vet att det är någonting han behöver göra. Så han delar upp arvet. Man kan tänka sig att kanske den äldre sonen var väldigt avundsjuk. Och funderar på, han kanske varit tjafsig mot lillebror. Vi vet inte, vi kan spekulera. Men ni vet, ni som har stora syskon, det är inte alltid lätt att vara lillasyra eller lillebror. Vi vet inte vad som hade hänt innan. Den här lillebrorsan kanske har haft en jättesvår tid. Vi ser att familjen var inte viktig för honom just där och då. Utan han valde att tänka på sig själv.
Så en del av vi känner till storyn, många av oss. Han tar med sig alla pengarna han har. Han ger sig ut i vida världen. Fästar upp allting. Lever ett slösaktigt liv. Men så händer det här att en hungersnöd kommer över landet. Och pengarna är slut. Han har ingen mat. Så han försöker till och med få äta lite fröskidor från grisarna. Men jag tror att den största hungersnöden var inte bara i landet för honom. Eller den fysiska hungern. Jag tror att en hunger började växa fram i hans hjärta. En hunger efter att få någonting mer. Det står att han kom till besinning. Att han började tänka efter. Då förstår man också att han hade inte varit i besinning förut. Han hade liksom inte haft fokus på vad som var bra, vad som var viktigt och värdefullt innan. Han fattade ett beslut i kanske en tillfällig situation i livet. Och brände allt som kanske skulle ligga till grund för hans framtid, den ekonomiska säkerheten. När unga människor lämnar eller sticker iväg så talar det ofta om en hunger efter någonting större. Vi vet också kristna familjer där tonåringar, ungdomar kanske lämnar Gud eller lämnar församlingen för en tid. Eller du kanske sitter här och lyssnar som har gått till kyrkan när du var yngre. Och kanske lämnade en period när det var tufft och saker och ting inte var som det borde vara. Eller som du önskade att det skulle vara. Det finns saker som gör att vi ibland väljer att sticka. Orsaken kanske är att det finns en enorm hunger i våra liv, i våra hjärtan. Jag tror att många unga idag hungrar efter att bli älskade, att bli bekräftade. De behöver kärlek. Alla vi människor behöver kärlek. Det är ett sånt djupt, djupt behov i oss som människor. Kan hända att den här yngsta sonen inte upplevde kärleken så stark. Kanske är det så att föräldrarna bara tog för givet att han visste att han var älskad. Kanske att det var så att under tiden han var borta så väcktes faderns kärlek till liv. Trots att den här killen visste vad pappa tyckte, för det är jag säker på. Barn vet nästan alltid vad föräldrarna tycker när man gör beslut som inte föräldrarna står bakom. Men han kom till besinning. Det står att han började tänka och han började hungra efter någonting mer. Han hade varit i ett tillstånd av oförstånd skulle vi nog kunna säga. Men där och då när han sitter och tänker så börjar stoltheten mjukna. Kan det vara så att du som lyssnar ikväll har någonting i ditt hjärta som gör att stoltheten har fått sig en törn tidigare, kanske på grund av kristna, kanske på grund av församlingar eller någonting. Men du vet att Gud älskar alltid. Gud älskar dig så otroligt mycket. Att ta emot Jesus handlar om att ge upp sitt eget och komma hem till Gud. Ibland så talar vi om att vi har varit borta från Gud. Men Gud har aldrig varit borta från oss. Därför att Gud alltid koll på vad vi är. Och Gud vill alltid vara nära oss. Så Gud vill vara nära dig. Det står också i Bibeln att vad hjälper det om vi vinner hela världen men förlorar vår själ? Den här killen hade varit ute och vunnit hela världen. Han hade kanske kompisar så länge pengarna räckte. Han var populär. Hade det varit i dagens samhälle så kanske han liksom hade varit ute mycket på Facebook, Instagram för att få många likes. Vi vet inte hur många likes han fick, men någon slags bekräftelse gjorde ju att han slösade bort alla pengar. Det var någonting som han saknade, som han behövde fylla i tomrum. Lukas 15:31 säger att som pappan sa, vi ska komma till det, nu går händelserna lite i förväg här. Men när killen kommer till besinning och väljer att springa hem så står fadern med öppna armar och tar emot sonen.
Men den äldre brodern som har varit ute på fältet kommer hem och ser att det är fest och pappa har slaktat den bästa gödkalven. Och han går och säger till pappa, pappa, vad är det här? Jag som alltid har varit hos dig. Jag som alltid har tjänat dig. Jag som alltid har lytt dig och gjort det du säger. Och så säger pappan, mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi ha fest och glädje. Och jag tror att Gud vill säga till dig, mitt barn, du är alltid hos mig. Du kanske ber för någon som är nära dig. Be för någon som du får tro för. Jag tror att vi behöver skapa utrymme i våra liv, i våra hem, för att bli de fäder och mödrar och visa exempel på som den här pappan gjorde. Jesus säger i Johannes 14:27, frid lämnar jag åt er. Jag ger er min frid, jag ger inte på världens sätt. Jesus tar bort rädsla, fruktan för döden och framtiden. Sluta att känna oro och sluta att vara rädd, för Jesus älskar dig. Och ikväll så kan du få ta emot Guds frid. Man kan lätt bli ganska självupptagen i sin kristna tro faktiskt. Men det botar man genom att aktivt tjäna Gud och öppna sitt hjärta och bli som en fader och en moder. Så nu ska jag bara be för dig kort. Tack Jesus för den som sitter och längtar så oerhört efter att få bli älskad ikväll, Herre. Tack Jesus för att du bara rör vid dens hjärta som längtar efter att få komma hem till dig ikväll, Jesus. Att få bli accepterad, som kanske påminns om ett dåligt beslut tidigare i livet. Där stoltheten har fått sig en törn. Tack Jesus att du öppnar vägen i människors hjärtan. Och sitter du här just nu och känner bara, det är jag. Så säg till Jesus, Jesus, jag vill komma hem nu. Jag vill komma tillbaka till dig. För andra, tredje gången eller för första gången så står Jesus där med en öppen famn och vi rör vid ditt hjärta och älskar dig. Var riktigt välsignad. Jag tror att vi ska få lyssna på en sång nu. Så en uppmuntran i den här sången. Nu är det så här att du har chans att få skriva in en liten hälsning i kommentarsfältet via Facebook. Men den här kontakten med dig, den betyder så mycket, och idag har vi tittare från Bulgarien och Finland och alla möjliga platser i Sverige. Och vi får lite hälsningar här, och jag har lite namn här som har kommit in nu. Ingrid Nilsson tittar, Alireza tittar, Mats Sjöberg, Nomi Hector, Lia, Marie, Emma Dalenhag, Galenhag, Anna-Lena Seppel och så vidare. Och så kommer det in bönämne och tacksägelsämne och hälsningar. Du kan också vara med och skriva själv. Och skriver du bäst i kommentarsfältet i Facebook. Du kan också smsa ditt böneämne på sms 72721. Då skriver du bön. Och så skriver du din text efteråt. Och du kan också ringa direkt till 08-677-7676. Jag säger det igen. 08-677-7676. Och så är det så fantastiskt värdefullt att du också ger den en gåva. Och då kan du göra det på lite olika sätt. Du kan swisha, vilket kanske är enklast för de flesta, på nummer 123-218-0743. Jag tror också du kan se det där numret. Är du i Norge så är det Vips 221011. Men också plusgiro. Och kontot i Sverige då 8007-37-9. Och sen så kan du också få bli en partner. Och då smsar du 72721. Och så skriver du också bön där. Och så skriver du att du vill bli partner. Då får du mycket god information och inspiration. Och du kan bli en regelbunden givare. Och tack så mycket alla ni som är med och sår in. Så att evangeliet kan spridas. Det är så många tacksamma lyssnare och givare, och det är en sån glädje. Nu har jag två styckna ganska så unga människor, unga vuxna säger man nu för tiden. Yes. Och Sara Wennegrund, 23 år. Snart 24. Snart 24. Yes. Och du, är du snart 24 eller har du fyllt 24?
fyllt 24. David Campus. Och nu är ni två stycken samtidigt. Och vi kommer att ställa lite frågor om livet. Och jag ska börja med dig, Sara. Yes. Var är du uppväxt någonstans? Jag är uppvuxen i Helsingborg i Skåne. Så jag är skåning från början. Och någon speciell plats som du tänker på där? Ja, jag är uppvuxen i Västergård. Men jag har gått i kyrkan i Ramlösa. I Ramlösa, det låter lite som drickan Ramlösa. Som drickan Ramlösa. Och drickan heter egentligen inte Ramlösa utan den heter? Ramlösa. Ramlösa. Så nu ska vi lära Sverige, Norge, Finland, Bulgarien och alla som lyssnar. Ja. Att det heter inte Ramlösa utan Ramlösa. Ja, precis. Ja. Var väl en bra början? Det var en bra början. Och var är du uppväxt? Uppvuxen i ett litet område som heter Gunnilse. Som ligger i Angered utanför Göteborg. Men det ligger inom gränsen för Göteborg, ja. Precis, exakt på gränsen. Det är viktigt. Så trevligt att ha er här. Och Sara, när du är ganska så ung så har du någonting som tär mycket på ditt liv? Ja, jag är uppvuxen i en kristen familj. Mina föräldrar är brinnande kristna så jag växte upp med liksom typ väckelsemöten i vardagsrummet och sånt. Och jag har haft en gudsrelation sedan jag var liten. Men även fast jag kände Gud och hade en relation med Jesus så var jag väldigt rädd och väldigt blyg. Ja. Ja, jag var väldigt rädd och blyg i alla fall. Och det var någonting som hindrade mig ganska mycket i mitt liv. Jag vågade liksom inte prata med andra människor, träffa nya människor. Och jag vågade inte resa, ta bussen själv. Ja. Sorry. Jag vågade inte liksom gå till affären och sånt, utan jag betalade min syster för att hon skulle följa med mig. Och det begränsade mig ganska mycket i mitt liv, eller väldigt mycket. När man har en sån jättestor fruktan och oro och inte vågar gå till affären själv, som du säger. Yeah. Och det påverkar ens liv jättemycket. Yeah. Och du har en tvillingssyster. Yeah. Mm. Men blir inte det väldigt dyrt om du ska muta henne? Och blir du inte ruinerad då? Är det inte bättre att bli av med den här fruktan och övervinna den? Jo, det stämmer ju. Det är bättre att bli av med den och övervinna den. Absolut. Hur gick det till? Ja, alltså det var en process kan man säga. Det var inte någonting som hände så här över en dag eller över en natt, utan jag var ju rädd sedan jag var liten och till och med när jag började med skolan, började gymnasiet. Jag minns att när jag skulle börja gymnasiet så var jag verkligen superrädd, för jag hade inte bytt skola innan liksom. Och jag hade min gudsrelation, jag gick på en kristen grundskola, men när jag började gymnasiet så var ju det inte en kristen skola. Och den kristna skolan var ju det enda jag hade känt till, så det var som en kulturkrock där. Och när jag inte hade de här kristna runt om mig i skolan så, och jag fortfarande var väldigt blyg och osäker, så var det inte så lätt att hålla kvar vid min tro, även fast jag trodde på Jesus. Och jag visste liksom att han älskade mig och jag hade sett mirakel och sånt. Så när jag gick där i tvåan, trean på gymnasiet så ville jag inte ha så mycket med Jesus att göra. Jag var trött på att vara blyg och rädd och tråkig kristen som jag tänkte. För att jag visste inte riktigt vad det var att ha en levande relation just då. Och trots att jag hade bra betyg så när jag skulle ta studenten så var jag väldigt orolig. För att när jag hade lämnat Jesus så jag blev väldigt hopplös. Men sen så blev det att jag och min mamma vi bad. Hon ville be med mig och Gud han svarade på bön, så i min hopplöshet jag tänkte att men jag har varit långt ifrån honom nu så närmar han sig mig verkligen och det blev så att jag kunde åka till Thailand och volontärarbeta och jag hade tänkt innan att jag kan inte få något jobb, jag var fortfarande jätterädd, jag var fortfarande verkligen jätterädd men jag insåg att det här är ett bönesvar och detta är bättre än vad jag kan be om eller tänka att få åka till Thailand och vara engelsklärare i ett år liksom. Men sen tänkte jag att det här är ju det är ett jättestort steg. Och det är jätteläskigt. Och jag är inte så van vid att prata engelska. Jag känner inte människorna där och så. Men jag insåg att det var från Gud. Så att jag sa att okej, Gud, jag litar på dig. Och jag gör det här.
Så jag gjorde det, jag förtröstade på honom och åkte. Och han bar mig verkligen där. Och det var ett stort steg till att övervinna den här rädslan. Att förtrösta på honom och se att han bär. Fantastiskt. Mm. Så att gå från att inte våga gå till affären själv, ja, och sen åka till Thailand och vara, ja, engelska lärare. Ja. Det är ett stort steg. Det kan man säga. Men var det Gud i det, eller bara övervann du det själv? Nej, det övervann jag inte själv. Det var verkligen Gud. Mm. Det var det dels att det var ett bönesvar att få åka dit. För det var inget jag ens hade tänkt på. Och sen så märkte jag att han var med mig. Och när jag var där så åkte jag dit som en ganska ledsen 19-åring. Och han jobbade verkligen i mitt hjärta och han talade till mig. Och han la liksom en ny längtan. Det står i psalm 37, vers 4, att om vi har vår glädje i Herren så ska han ge oss vad vårt hjärta begär. Och jag tror att det också är att han lägger en längtan. Så att det som han begär blir det som vi längtar efter och begär liksom. Och det gjorde han verkligen. Så han la på mitt hjärta att få undervisa, dela evangeliet och vara hemgruppsledare också och träffa nya människor. Och det var ju sånt som jag inte tyckte om innan. Sånt som jag aldrig hade tänkt att jag skulle kunna göra. Jag tror det var väldigt tydligt att han gjorde någonting där i hjärtat. Verkligen. Vi ska strax gå vidare. Jag vill bara nämna till dig, du ska strax få lyssna till en sång. Och var gärna med, skicka din hälsning. Så har vi lite extra kontakter. Tack för att du är med och här kommer en sång. Nu vänder mig till dig, David Campus. Uppväxt i Gunnilse. Har du sportat en del i ditt liv? Fotboll, handboll och lite sånt? Ja, jag har ju spelat handboll i 7 år. Spelade fotboll i 1 år. Gick ganska bra, men jag kände mig inte så bra. Fortsatte inte med det. Hade lite enklare för basket och handboll, så det kändes naturligt att fortsätta med det. Mm. Och du är också uppväxt i ett kristet hem. Precis. Men så händer det någonting med församlingen när du är ganska så ung? Jo, vi hade ju en lokal församling där jag bodde och det var en missionskyrka. Och gick ju där på söndagsskola och jag tror det fanns lite scouter och ungdomsaktiviteter och sådär. Mina föräldrar var väldigt engagerade. Men sen så fanns det inte resurser och de la ner den här församlingen. Och då fanns det en missionskyrka 10 minuter bort ungefär. Men ja, då någonstans så började jag och kanske lite min bror, man hakar väl mest på mig då. Att säga nej, men vi vill inte gå till kyrkan. För det gjorde ju inte våra vänner. Och ja, successivt så började ju familjen att inte gå till kyrkan. Så från att ha varit liksom en kristen familj som alltid går till kyrkan på söndagar, så är vi som en vanlig svensson familj på söndagarna. Lyssnar på P4 och äter frukost tillsammans. Liksom. Och sen så kom ju tonåren där och ja, jag vill ju leva som alla andra. Och jag tror jag hade mycket det här att man inte ville vara annorlunda heller. Och det tror jag är väldigt vanligt bland ungdomar. Att man grupptrycket? Ja, men man vill passa in liksom. Ja, man testar på lite olika festande. Till och med att man testar på droger när man blir lite äldre. 15 där ungefär. Ganska tidigt ändå. Men just den skolan jag gick på så fanns det i de kretsarna liksom. Och det var lätt att få tag på det och sådär. Så jag lever ett helt annat liv i 3 år, fram tills jag blir 18. Och när jag är 18 så lär jag känna kristna människor som är väldigt härliga, väldigt glada och trevliga. Och de pratar om Gud som att de känner Gud. Och detta tycker jag är ju så intressant. Jag känner ju bara wow, det här är ju coolt liksom. Men vänta lite nu. Hur kan man förstå att någon pratar om Gud som att man känner honom? Jo, men alltså som att du pratar om en person fast du pratar om Gud då. Så det är inte bara, känns inte bara som en religion utan som en personlig Gud? Ja, men precis. Ja. Och det här attraherar ju mig liksom. Och de berättar ju mycket vittnesbörd om vad de får med om. Och får ju se en god vän till mig be för folk till och med som blir helade. Och jag har ju lite svårt att ta till mig alla de här sakerna. Men då så kommer det till crescendot, det är när jag är 18 år och
är på en fest och sitter där med en kompis som är konfirmerad. Och hon har ju en uttalad gudstro då. Och vi sitter där och pratar lite om andevärlden. Och då kommer man in på den mörka sidan och det är ju demoner och alla andemakter liksom. Och det blir inte så bra stämning. Hon blir lite skraj, jag blir också skraj. Och jag får en idé då. Men du som är kristen, du kan ju lära mig att be. Så hon tar min hand och börjar be. Och när hon ber då så liksom känner jag verkligen att det här talar till mig och det är som att någonting händer i mig. Och jag känner en värme i mitt hjärta som bara går ut i hela kroppen. Och jag sitter och blundar så här då och ja, hon håller min hand där. Och så kommer jag ihåg att hon gråter och så öppnar jag mina ögon och min arm skakar lite lätt så här. Och så frågar jag, men varför gråter du? Säger hon, men jag känner Guds närvaro så starkt. Och då frågar jag, men var någonstans? Säger hon, i dig just nu då. Och det är då som jag liksom bara, Gud finns. Han existerar, det är sant. Mm. Det som alla har sagt till mig stämmer. Och då så bara fylls jag med sån frid liksom. Och kom ihåg att jag la mig på hennes soffa där och var helt utslagen i kanske 2 timmar. Och hon säger, du ska träffa min präst. Och jag var inte jättepositiv till präster och så på den här tiden, men... ja, jag tänkte så här, det kan väl gå an. Det här jag har varit med om, det hände inte varje dag. Och så vi åker dit dagen efter och ja, jag sitter där och berättar vad jag har varit med om. Och han säger det att, jo men det är ju så här, Gud kallar på dig. Och du har ju ett val nu. Antingen tar du emot honom eller så struntar du i det. Som de flesta kanske skulle göra, vi tar det någon annan dag. Något i den stilen. Och jag står ju där och jag förstår att det här är ett stort beslut. Det är ingenting man tar lätt på. Det är liksom Gud vi pratar om. Men när jag står där då så kommer jag ihåg vad jag sagt till min mamma. Kanske 5 år tidigare. Då hon liksom sa till mig, ja men David, Gud finns. Ja men hur kan du veta det mamma? Ja men han finns. Jag bara vet det, säger hon till mig liksom. Och då så liksom klämmer jag ju mig, okej men mamma, om jag får bevis på att Gud finns, då kommer jag tro på honom. Och då så, när jag står där så kommer jag ihåg det här. Och då så tänker jag, okej, men vi kör. Vi tar emot Jesus. Och så ber vi frälsningsbön där då. Och, ja, tack Jesus att du dog för mig och att du tog alla synder på korset. Och ja, att jag får bli en ny skapelse i dig och sådär. Det som hände då är ju inte så mycket. Jag förväntade mig väldigt mycket. Med tanke på vad med om dagen innan då. Men då så säger han det, nej men vi ska göra någonting mer. Vi går in till mig här och så börjar vi lovsjunga Gud. Så vi sitter där och lovsjunger och ja, jag känner liksom en kraft som kommer över mig igen. Och sen så händer någonting som kan vara lite otäckt och ja, det var lite speciellt. Och man kan ju undra lite vad som hände, men ja, det var som att en kraft gick ut i mina armar så här. Jag kunde inte röra dem och så här, det blev lite för mycket Gud här nu. Och så säger de det, nej men det kan inte bli för mycket Gud. Det är någonting som inte stämmer här. Så la de händerna på mig och började be. Och efter ungefär 1,5 minuts bön så bara släppte det här. Och jag bara kände en sån befrielse liksom. Och jag var så tacksam efter det här verkligen. Och jag kommer ihåg att hans barn var där. Och jag sa till dem att ni ska vara glada att ni har er pappa som tror på Gud. Och ja, ber för er och bara leder er rätt liksom. Och det här var ju starten då på min relation med Gud. Fantastiskt, och fortsättningen kommer strax, men inte än. Vi pausar där med att du har gjort en stark upplevelse. Och så vänder jag mig till dig, Sara. Och hur gammal är du när du är i Thailand? Var det 19? Ja, jag är 19 år. Ja, då. Så nu är ni snart i fas i ålder här. Ja. Och då... börjar ju någonting hända, för du är ju med människor där som verkligen älskar Gud och går med Gud. Ja. Vilka är det och vad betyder de för dig som du var tillsammans med? Ja, det var ju mina volontärkompisar, tjejerna som jag jobbade där med. De är varmt troende kristna, så att vi blev som en liten församling, en liten kyrka. Vi är ju 4 tjejer, så de var jätteuppmuntrande och stärkte mig verkligen i min tro och relation med Gud. Ja, bra. Mm. På vilket sätt? För jag tror att en del förstår inte det här, hur kan man styrka någon i Gud? Liksom, ja.
Vad gjorde de? Ja, alltså vi pratade ju om olika saker och delade vittnesbörd och bönesvar och vad Gud har gjort i våra liv. Och sen så hade vi också en altan och där hade vi bönekvällar på balkongen. Och typ saker som vi bad för, som hade med arbetet att göra och lite allt möjligt. Spännande. Ja. Och sen när du kommer hem så tänker du att nu blir allt som vanligt igen och jag blir lilla blyga Sara igen. Nej. När jag kom tillbaka så hade Gud jobbat jättemycket i mitt hjärta. Jag var som en annan person. Och han hade verkligen tänt en eld också. Och sen så fick jag tillfälle att börja undervisa ganska snart efter att jag kom hem. Och men nu står du så här, han har tänt en eld. Ja. Typ en påskeld, valbergseld, eller är det något, vad betyder det? En eld, hur ska jag förklara det? Men enkelt sett en kärlek för människor. Och att berätta om Jesus för människor. Okej. Okay. Ja. Fick en längtan att börja göra det och så började jag göra det. På vilket sätt då? På vilket sätt? Ja, jag började undervisa på ungdomsgrupper. Och sen så flyttade jag till Göteborg och var med i hemgrupp. Och har varit ute på stan och evangeliserat och åker också på missionsresor. Och nu var det massor med grejer plötsligt. Ja. Du vågar inte gå in i affären. Nej. Men sen händer det en massa positiva saker. Ja. Men kan andra uppleva likadant eller var det bara du som fick uppleva det här, tror du? Och nu ska du få säga någonting till någon som också har fruktan, inte tror att Gud kan använda dem. Om du bara får säga några ord till dem. Ja. Vad skulle det vara då? Ja, det vill jag jättegärna göra. Och det som Gud har gjort i mitt liv, att han har tagit bort den här fruktan och verkligen gett mer kärlek för människor. Det är inte bara för mig utan det är för vem som helst. Så om du också kämpar med att du är rädd och att det verkligen begränsar dig i ditt liv, så överlämna dig själv till Herren och han kommer att finnas där. Och om man har lagt en längtan i ditt hjärta så våga gå på det. Och våga tro att du kan göra det som han har lagt. Du kanske också vill undervisa men tänker att men jag är så blyg eller så. Men det spelar ingen roll. För Gud kan använda vem som helst och han vill verkligen använda dig. Mm. Bra. Ja. Ni har ju båda berättat att ni har varmt troende föräldrar. Yes. Om ni nu skulle få tillfälle att säga vad de har betytt så att ni kan uppmuntra andra föräldrar, för att det är inte så lätt att vara föräldrar om barnen, ungdomarna inte vill gå med Gud eftersom det är ens högsta önskan. Mm. Men era föräldrar verkar ju bara ha stått med er på allt möjligt sätt. Är det någonting som ni skulle vilja uppmuntra dem eller andra föräldrar? Så varsågod, ska du börja David? Jo, men jag skulle säga så här. Alltså, det är nog det svåraste jobbet att vara förälder. Och om vi bara kollar på Jesus föräldrar. De var ju inte perfekta. De var människor. Och ändå så utvalde Gud Maria till att liksom få bära hans egen son. Och de tappade ju till och med bort Jesus. Och han var ju templet själv. Men Gud var ju med honom. Han var ju Gud. Men, ja, alltså, jag tror någonstans att lita på alltså, att Gud är med era barn. Så. Men också liksom bara fortsätta göra det som Gud har lagt på era hjärtan. Och det syns och det ger ju effekt när man gör det, tror jag. Så bra. Och jag vet att dina föräldrar, de är ju aktiva i en församling idag. Och jag vet också att ditt liv har påverkat dem positivt, så man kan ju få mycket igen också. Fantastiskt mycket igen när barnen kommer tillbaka till Gud. Och Sara, vill du uppmuntra dina föräldrar eller andra föräldrar? Ja, jag kan uppmuntra andra föräldrar. Att jag tänker att som förälder, man kan inte ansvara för sina barns tro. Man kan uppmuntra dem och stärka dem och lära upp dem och träna dem. Men man kan inte... Man bär inte ansvaret för deras tro, utan någonstans måste de göra det själva. Men en sak som jag har varit med om som verkligen har hjälpt mig, det är att mina föräldrar, vi har bett tillsammans. Och vi har vågat be för stora saker och vågat be för helanden och mirakel som vi har sett. Så jag har alltid vetat att Gud finns och han har gjort detta. Så även när jag inte ville ha med honom att göra så visste jag ändå att jag har sett saker som jag inte kan förneka och jag vet att Gud är på riktigt och han har burit oss som familj. Så jag tror att som förälder att man delar sin tro med sina barn och
våga be tillsammans. Och att det är väldigt viktigt och bra. Tack. Alldeles strax så ska du få berätta om något bönesvar som du kan välja ut. Som kanske betyder mycket för andra. Det får vara som en cliffhanger. Det bara kommer här nu. Och så återgår jag till dig, David. Som 18-åring har du gjort en upplevelse, en stark andlig upplevelse. Men sen så händer det ju lite mer. Precis. Ja, jag ska fortsätta där. Det tycker jag. Okej, jo, men det är ju så att jag, som jag berättade lite tidigare, så hade man ju testat på droger och sådana bitar och festlivet och sådär. Jag visste att Gud fanns, men jag hade lite svårt att släppa det här. Så jag fortsatte ju att leva i det. Men sen så kom jag liksom till en punkt som jag brukar säga, där jag kom till botten. Liksom, och det var någonstans att jag åkte fast för droginnehav, ringa narkotikabrott. Och det var ju faktiskt på en klubb i stan som det brukade vara kyrka på söndagar på då. Och det här insåg jag när jag åkte fast, att vänta nu, det är ju där jag brukar vara på kyrka ibland. Och det här måste vara Gud som sätter fast mig för att jag inte ska fortsätta i den här skiten. Och från att vara lite arg och besviken till nästan lite tacksam. Det var ju ganska tufft, det har ju försvårat lite i framtiden och så, men jag är så tacksam att jag åkte fast där. För där tog jag ett beslut att nej, jag vill inte leva det här gamla livet. Jag vet ju att Gud finns, jag vet att han har så mycket gott för mig, jag vill släppa det där. Så kort därefter så väljer jag att döpa mig. Och det är ju många som vittnar om i dopet att de blir fria från alkoholmissbruk och andra saker då. Och det här skulle jag säga är fallet för mig på många sätt. Att, jag brukar säga att efter det här dopet så var det som en uppåtgående spiral. Successivt så började bara saker och försvinna från mitt liv. Och bland annat så rökte jag väldigt mycket cigaretter på den här tiden. Och det var ju någonting som började tappa sitt fäste. Och alkoholen var kvar, drogerna var inte kvar. Men jag började en bibelskola där. Efter mitt dop då, det var jättebra, men jag hade en del fördömelse som jag levde med och hade lite svårt att liksom ta till mig att Gud älskade mig lika mycket som alla andra. När du säger att du har en del fördömelse, är det på sätt att du dömer dig själv då, eller att du dömer andra, eller vad menar du? Jag tror jag dömde mig själv. Då så hade jag lite svårt att fortsätta bibelskolan, men jag hade en väldigt god mentor och vän som fanns där hela tiden, och han såg till att jag fick vara i kyrkan second hand och hjälpa till där. Och jag tyckte det var trevligt att vara där och hänga och lära känna människor och sådär. Och under den här tiden så hände väldigt mycket. Gud gör väldigt mycket, även fast inte jag förstår det själv. Den här arbetsplatsen betyder väldigt mycket för mig. Senare så ledde det till att min dåvarande chef där, som var ett volontärarbete, blev min chef på ett betalt arbete. Han blev ju min chef och min mentor samtidigt, och nästan lite som en andlig far i det här också då. Jag tror den tiden var väldigt avgörande när jag fick jobba där så nära honom då. Det var många som talade in saker i mitt liv, och jag tror efter ungefär ett och ett halvt år efter jag hade döpt mig då, så var jag på ett möte, kommer jag ihåg, i Partille. Gud hade ju jobbat alltså behind the scenes, men det här blev ju liksom, vad ska man säga, en höjdpunkt där det blev väldigt konkret och äkta. Jag kommer ihåg att folk sa till mig, det var en bibelskoleklass från en väldigt känd bibelskola i USA som var på besök då. Och det var en stor förväntan bland mina vänner, och de sa det här, men du, gå in i en liten fasta innan det här, det kommer bli bra. Jag hade aldrig fastat innan, jag fastade kanske 2 dagar eller någonting. Och så kom jag dit, och så kom jag ihåg att jag gick med en vän, så hade jag cigaretterna där, och så var det som att jag bara innan mötet, jag hade inte ens hänt någonting, men jag bara slänger cigaretterna och bara, nej, jag vill söka Gud liksom. Kommer in där,
Man bara känner i atmosfären att det är så stark gudsnärvaro. Folk står och ber och man känner att någonting kommer hända här ikväll. Jag är där, det delas ut profetiska tilltal, kunskapens ord, och jag hade aldrig varit med om det här tidigare på en gudstjänst på det sättet, och jag tyckte det var väldigt intressant och det blev väldigt levande för mig. Jättetagen av mötet. Kommer ihåg att jag gick till krogen efteråt, men jag drack inte eller så. Det var bara mer hänga med människor, och många som jag kände var ju där. Jag berättade för dem vad som hade hänt och jag var så taggad på att gå dit nästa dag. Jag kommer dit nästa dag, det är samma atmosfär. Alla står bedjande och det är en stark gudsnärvaro. Och så kommer jag ihåg då att nästan alla vänner jag har som är kristna är där. Bröder och systrar då. Då så bara kommer alla och lägger händerna på mig under lovsången och Guds närvaro bara liksom brakar ner över mig, och för första gången i mitt liv så bara faller jag till marken och jag kan inte ställa mig upp. Det är som att jag bara ligger kvar där. Och det hände så mycket där. Jag kommer ihåg att Gud visade mig liksom saker där jag hade öppnat upp för det mörka andliga världen då, och sår liksom. Och han visade mig massa saker, men så tog han bort de här sakerna. Och jag kommer ihåg att jag hade mycket också sår från en tidigare relation med en tjej där. Och Gud bara tog det här. Och också lite, tror jag att jag hade lite religiöst filter som fanns där. Och den tog han bort också. Och det var jättefantastiskt, och den här kvällen den förvandlade verkligen mitt liv. För att efter det här så var det liksom, jag visste att Gud älskade mig och jag visste att jag var fri. Att jag var inte bunden, jag behöver liksom inte tänka att det bara är för alla andra utan det är för mig också. Och då så var det ju så här att jag var i en relation med en tjej där. Och, hon hade lite svårt att förstå det här att jag liksom verkligen ville leva för Gud. Och, ja, men hon fick också uppleva Gud, för Gud är så god, även fast vi inte gör alla rätta val. Så att han är med i våra liv, det påverkar ju vår omgivning. Så hon blev ju också frälst och valde att döpa sig. Men hon ville ju inte leva ett så hängivet liv. Eller ja, man kanske inte kan säga så, men hon hade inte fått den här längtan att bara springa och ge allt man har för att få tjäna Gud. Och det kan ha olika anledningar, men ja, Gud välsigna henne. Och i alla fall, jag gjorde till slut valet att lämna den relationen, och efter det så gick jag tillbaka till den bibelskolan som jag hade påbörjat, avslutade den, gick ett andra år, gjorde klart högskolestudier i samband med andra året på bibelskolan. Och efter detta då så har jag bara blivit så välsignad av Gud. Jag fick ett jättefint arbete efter den här bibelskolan. Jag jobbade med att sälja kristna tidningar och sådär. Fick växa jättemycket där, att liksom uttrycka mig och möta människor och så. Verkligen, och du bara flödar ju ut massa vittnesbörd och du ska få fortsätta. Men vi ska ta lite paus innan vi får lyssna till vittnesbörd från Sara, och du ska få lyssna till en sång. Men som sagt, var gärna med oss i chatten, var gärna med och dela någonting, skriv på Facebook till oss. Bönämne eller tacksägelseämne eller hälsningar. Nu kommer det en sång. Gracias. Så fantastiskt att få lyssna till Ulf Kristiansson och hans barn var det också, vuxna barn som var med och sjöng den där fantastiska sången Hos Jesus som man kan förvandla. Och det som ni har berättat har ju varit oerhört starkt. Först hur man kan uppleva Gud, men sen också att Guds godhet för oss till en omvändelse. Så att det också blir en förvandling inifrån. Inte att vi fixar till oss själva, utan att vi låter Guds ord, Guds kärlek, Guds ande förvandla oss i en process. Så man blir ju inte färdig direkt, eller hur? Och det hade varit skönt om det var så, men så är det inte. Och det finns så mycket nåd, och det är så lätt att människor dömer ut när någon kommer till Gud, och de blir inte perfekta direkt. Men vem har varit det och vem blir det? Men med
tack vare Jesus och gemenskap med honom och kärleken först och främst ifrån honom. Det var också det som förvandlade den förlorade sonen som Maria här berättade om. Det är ju faderns kärlek. Men faderns kärlek kan också innebära att man får bönesvar. Yes. Har du fått några bönesvar? Något som du vill säga? Ja, men Gud är god så det finns bönesvar. Han svarar på bön. Jag vill lyfta ett konkret exempel. Och det är ju så att när man ger sitt liv till Herren, då han förvandlar en som vi har fått höra och det är fantastiskt. Men han kommer också att förse. Han tar hand om sina barn. Och det har jag märkt att när jag verkligen har gett mitt liv till honom och sagt okej, Gud, du får bestämma. Jag är på liksom. Då har han funnits där. Och ett exempel är för 3,5 år sedan när jag flyttade till Göteborg. Jag sökte in till socionomprogrammet och kom in vid Göteborgs universitet. Och då har man ungefär mindre än en månad kanske på sig att hitta boende innan skolan startar. Och jag jobbade som vikarie på förskola då. Berättade i personalrummet att jag har kommit in på universitetet. Och de sa grattis, lycka till att hitta boende. Men de sa när de säger det så tror de nästan inte att du ska kunna få något boende. Nej, de tror inte att jag kommer kunna få något boende. De tänker att det är omöjligt. Vi har bara hört från alla andra att det finns inget boende. Men jag gick hem, jag bad till Herren och sa att Gud, om du vill att jag ska gå här, då får du se till att det löser sig liksom. Och tackade honom för att han är en god far. Och bara någon dag senare så hade jag ett boende. Jag hade åkt upp till Göteborg och kollat på det. En lägenhet i en villa, så jag var inneboende, egen ingång, allting. Jättebra. Och jag tackade Gud för det. Och när jag flyttade dit så mina hyresvärdar de presenterade mig för sina vänner som sitt bönesvar. Det var ett kristet par. Och det var så kul för att de var ju mitt bönesvar. Och jag fick vara deras bönesvar. Så Gud, han samverkar verkligen till det bästa. Fantastiskt. Mm. Och David, din resa fortsätter ju här. Du hade ju uppenbarligen något mer att säga. Ja, det är väl lite kvar. Det är inte så allvarligt. Men fortsätt. Ja, jag jobbar ju där med lite sälj och så. Och det är jätteroligt. Känner att man fick växa jättemycket och så. Men sen så upplevde jag att Gud började tala om att jag skulle jobba med ungdomar liksom. Säger upp mig utan att veta om jag får något jobb och sådär. Men så söker jag till en kristen skola här i stan och det är bara bana vägen liksom. Det är bara faktiskt vägen på två ställen till och med, så det blir typ lite att jag fick välja vad det skulle vara. Men sen så kändes det som det skulle vara på det andra ena stället ändå. Så ja, där är jag än idag då. Fantastiskt. Ja. Och vi har ju delat här att man kan uppleva Gud på olika sätt. Och ni är ju två helt olika personligheter. Men någonting som ni brinner gemensamt för, det är att andra människor ska komma till tro på Jesus. Och så är det också mission. Och David, du var ju med mig i Filippinerna. Precis. Ja, och det händer ju mycket där. Ja, definitivt. Det är sån tro i Filippinerna. De drar det ur en när man kommer dit. Så vad var det bästa med det, tycker du? Det är fantastiskt att få vara där och liksom betjäna de här människorna. Och de visar ju sån vördnad till dig som är där. Och man blir bara berörd av deras fina hjärtan. Jag tror nog det var det finaste med hela resan. Och sen är det också fantastiskt att få se liksom, mirakler ske, kraftgärningar. Folk som blir helade och sådär. Så, ja. Och var du än gick, i vilken kö du än stod in till ett flygplan eller någonting, så passade du på att vittna för människor. För du tänker att hon är på väg att promenera in i ett plan, så kan du inte komma därifrån. Var det någon smart taktik du hade liksom att sen så har du flera timmar i flyget med dem, eller är det bara att du hela tiden vill berätta om din tro? Men man känner ju ibland att den helige ande liksom manar en, pratar med den. Mm. Och just i Filippinerna så var det lite smashläge för att alla är ju nästan troende på något sätt. Men sen finns det väldigt mycket religion då. Så religion räcker inte då? Det gör ju inte det, tyvärr. Jesus, han var ju väldigt hård mot fariseerna som var de här religiösa ledarna som var präktiga. Och,
Och det är ganska intressant om man kollar på, liksom, Jesus kallar dem för hypocrites. Mm. Eller för, skådespelare. Ja, precis. Så de bara låtsades känna Gud, men de kände inte Gud. Mm. Och det är ju det som religion gör då, bland annat. Precis, så att man ska också bli född på nytt, som Jesus säger till en religiös ledare som heter Nikodemus. Och då blir man född av Guds ande, född av Guds ord, och då blir man ett Guds barn. Du brinner ju också mycket för mission, och du har varit i Kenya. Ja. En gång, tre gånger redan. Ja, tre gånger. Det har jag. Men för att återgå då till den här blyga tjejen, följa fruktan. Ja. När du kommer till Afrika, tittar du på när mamma och pappa missionerar då? Eller vad? Nej, det gör jag inte. Vad gör du då? Jag får ju också vara med, såklart, och brinner verkligen för det. Och jag får undervisa, och det är mycket dans. Eller ska dansa med dem. Och dela evangeliet, leda till frälsning, be för sjuka. Så att det... Jag frågade Maria då om de tog emot henne som ung kvinna när hon började predika. Då sa hon, i Sverige gick det jättebra. Mm. Men inte i Rumänien, tror jag de berättade. Men när du kommer till Kenya, hur har de tagit emot dig där? Väldigt bra. Jag har inte upplevt att det skulle varit något problem, utan jag blev mottagen väldigt bra. Det är jag tacksam för. Det, ja. Så Gud kan öppna dörrar? Ja, ja. Amen. Så jag tror att det här är så viktigt, att man tror på den gåva som Gud har gett oss och inte tänker självfördömande tankar. Inte har komplex eller mindervärdeskomplex. Utan det som Gud har gett oss, det kan vi dela vidare. Mm. Både män och kvinnor, unga och äldre, olika hudfärger. Så kan vi vara så frimodiga med det som Gud har gett oss. Och ni ska få lyssna till en sång här igen innan vi avslutar. Och missa inte sista timman när vi är med och ber för dig och alla dina bönämne, dela dina tacksägelseämne. Och det strömmar in hälsningar här. Och nu är det Magnus som lyssnar, Eriga som lyssnar, och Ramon, Annette, Alexander, Anfin, Magd, Rebecca sa jag väl, Hugosson, din vän här. Maria, ja, Marianne, Ann-Marie, många. Tack också för att ni är med och ber för oss. Och ber för de här unga vuxna som sitter där, så de kan fortsätta att springa med evangeliet. Dela det glada budskapet. Nu kommer en sång här. Då är vi tillbaka igen och har några minuter kvar här. Det här med att det inte bara är religion eller att man går till kyrkan. Det har man förstått. Det är inte det som gör att man blir ett Guds barn. Utan det är ju som Bibeln säger, att man behöver bli född på nytt, född av Gud. Och samma Johannes som skriver allt det fantastiska i sitt evangelium skriver också brev. Och han skriver bland annat i 1 Johannes brev kapitel 5 så här. Att var och en som tror att Jesus är Kristus, han är född av Gud. Och var och en som älskar Gud som har fött älskar också den som är född av honom. När vi älskar Gud och håller hans bud, då vet vi att vi älskar Guds barn. Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud, och hans bud är inte tunga. Ty allt som är fött av Gud besegrar världen. Och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Och det vi har talat här idag, det är ju att det är tron som gör en skillnad. Så det som vi gör, det är att vi tror, men det Gud gör är att han föder nytt liv inom oss. Så det handlar inte om religion. Det handlar inte om våra egna ansträngningar. Det handlar inte om föräldrarnas tro. Det kan vara till en hjälp. Det handlar om den egna personliga erfarenheten som ni har berättat om. De här life storiesen. Och du som har varit med oss, du kan också göra en egen upplevelse. Och låta den upplevelsen också bli ett beslut att Jesus blir Herre. Det kallas för en omvändelse, att man vänder sitt hjärta till att söka Gud. Inte att fixa till sig själv. Inte att frälsa sig själv. Det är bara Gud som kan göra det. Men han använder den lilla tro du har, om den tron riktar sig till Jesus Kristus som Guds son. För det är den tron som förvandlar ditt liv.
Inte att alla religioner leder till frälsning och frid. Nej, det är Jesus som är den enda vägen, den enda sanningen. Och det är han som är livet. Han är Guds son. Och när du bara åkallar Herrens namn och säger Jesus, fräls mig, så händer det någonting. När du tar emot honom så händer det någonting. Jag vet inte om du var med om det, men jag fick vara lite värd hemma ibland. Mamma kunde säga till mig, ta hand om gästerna nu. Och då visste jag att om man ska ta hand om gäster så ska man inte bara låta dem stå i dörröppningen, utan man ska släppa in dem i huset. Och man ska inte hälsa med armbågen som man gör nu. Det gör vi av andra skäl, och absolut inte med fötterna. Det är inte heller så fint, utan man hälsar helhjärtat välkommen in i huset. Köket är ju väldigt viktigt, för där äter man mat. Och när Gud förklarar en bra gemenskap med honom själv, så är det förklaringen och bilden av en måltid. Att man äter tillsammans med Gud. Och det står till och med att Herren själv knackar på hjärtats dörr. Och han vill att du ska öppna den dörren. För han vill komma in till dig och hålla måltid, festmåltid med dig. Det handlar också om att du tar emot honom i ditt liv. Helhjärtat. Stå inte bara i dörröppningen och glutta lite och tänka att kanske Gud vill ha mig, han vill inte ha mig. Han vill ha dig, han vill ha hela dig. Han vill inte bara frälsa dig och befria dig från synd och skam. Han vill också bli Herre och ledaren i ditt liv och bara tvätta bort all den här känslan av skuld och orenhet. Och han vill ge dig en värdighet som är i honom. Att du är förlåten, du är älskad och du är hans barn. Kan man möta en större kärlek än att få förstå att man är Guds barn? Om du skulle få säga någonting, så gör det nu. Ja. Nej, men om du är ung och kollar här nu och kanske funderar liksom, men hur ligger det till? Är Jesus på riktigt? Så vill jag bara uppmuntra dig att ställa den frågan till honom personligen. Han kommer svara dig och du kommer få dina frågor besvarade. Gud är så personlig, han vet exakt vad du bär på. Så bara ta det här steget i tro och be den här bönen. Du kommer aldrig ångra det. Gud välsigna dig. Gött, då ska vi strax gå över till våran avslutande bönetimma. Nu blir det lite musik, sång först, och vi förbereder oss för bönen för dig. Så passa på nu, skriv in ditt bönämne eller tacksägelseämne. Då är det dags att få göra det här som känns så viktigt och angeläget. Och ni ska vara med mig, både Sara och David, och lyfta fram de här angelägna bönämnena. Och det är också mycket tacksägelseämne. Så vi ska börja och be för Anna-Lena som skriver, be för min syster som inte är frälst och som inte vill tro att det finns någon Gud. Hon är så bitter och behöver bli fri. Vill du ta med det? Yes. Herre, jag tackar dig för Anna-Lena och jag tackar dig för hennes syster. Lyfter upp henne inför ditt ansikte, Herre. Be att du ska knacka på hennes hjärtas dörr, Herre, och att du öppnar hennes hjärta att ta emot dig, Herre. Så tackar jag dig för att Anna-Lena får vara ett vittnesbörd för sin syster. Och jag ber att du fyller henne med mer av din kärlek, Herre. Att hon verkligen får vittna för sin syster och att hennes kärlek blir ett vittnesbörd om din omsorg, Herre. Tack, Herre. Och samtidigt ska vi be också för hennes son som blev frälst för 15 år sedan men inte har blivit fri ifrån droger och så vidare och träffat nu en flickvän som också drogat. Och vi ska be om befrielse och hon ska träffa dem på fredag. Skulle du vilja vara med och be en befrielsebön? Ja, Jesus, vi bara ber att din kärlek ska möta de här två som är fast i missbruk, Fader. För det är din kärlek som leder till omvändelse, Fader. Bara låt dem se att de är så älskade av dig och att det inte finns någon fördömelse och att de inte behöver vara fast i de här bojorna, Fader. Vi ber också för mamman där att hon ska ha visdom och bara vara så fylld av din kärlek när hon möter dem, Fader. Och bara när hon kramar om dem, Fader, så ska de bli bara omslutna av din kärlek så mycket, Fader. Bara tack för det mötet och tack för att du ska möta de här två personerna. I Jesu namn jag ber. Amen. Ja, och så har vi ett bönämne här och det är ju skrivet på norska så det kan ju bli missförstånd, men vi försöker tolka det här. Arnfinn skriver,
när det gäller bekymren för morgondagens nukleärmedicinska undersökning av hordet mitt på Haugesunds sjukhus. Och vill du ta med det här? Be för den här undersökningen. Be för Arnfinn. Mm. Herre, jag tackar dig för Arnfinn. Jag tackar dig för att du är med henne, Herre. Vi lägger detta besöket i dina händer, i Jesu namn, Herre. Kom med din frid över henne, Herre. Jag tackar dig för att du kan hela och tala helande till hennes kropp i Jesu namn. Tack, Fader. Och du vet också den här misstanken om Parkinson som tär på psyket. Mm. Att de här tankarna som av bekymmer och elände som bara bryter ner oss, de ska försvinna i Jesu namn. Och det ska vara en underbar frid inför det här sjukhusbesöket. Mm. Herre, det finns så många människor som ska åka till sjukhus, göra undersökningar, väntar på provsvar, väntar på olika besked. Men vi ber att ingen fruktan ska styra eller ta över deras liv, utan de ska vara fria ifrån fruktan och känna att din omsorg och din kärlek bara tar över i deras liv just nu. Och alla andra som är med och ber tillsammans med oss just nu ska uppleva den heliga ande, skapar en tro och bygger en förväntan av många bönesvar. I Jesu namn. Amen. Gött, det är många också här som tackar för vittnesbörden som har varit idag. Och det är också ett bönämne som återkommer. Det är att människor ska bli väckta. Det är både på norska och svenska. Om väckelse i familjerna, väckelse i släkten. Som någon skriver, vi tränger det så svårt, vi tränger det. Vi behöver det. Vi behöver det i våra familjer. Och vi behöver se hur Guds ande verkar i olika familjer. Det är många här som önskar förbön för sina barn och sina föräldrar och släktingar. Är det någonting som du har tro för? Amen, det ja, har jag. Då tar vi med det. Varsågod. Yes, tack Jesus. Herre, jag tackar dig för att du vill att alla ska lära känna dig, Herre. Du dog för varenda människa på den här jorden, Herre. Alla som har fötts någonsin kommer födas. Tackar dig för din stora kärlek för var och en. Herre, jag ber att du väcker ditt folk, dina barn, Herre, att vittna för andra. Att du fyller oss med din kärlek så vi kan älska andra, Herre. Tackar dig för att du använder oss här på jorden, Fader. Tackar dig för att du verkar i familjer. Jag ber att vi ska få se mer av ditt rike, Herre. Jag tackar dig för att du kallar oss och att när vi går med den kallelsen så blir det också väckelse och att fler människor får lära känna dig, Herre. Jag tackar dig för att du är med oss och för att du älskar oss. Tack, Fader. Tack, Fader. Det kom ett väldigt personligt bönämne här. Ett anonymt, där en person skriver, jag känner ingen livsglädje. Jag väntar på att Gud ska gripa in och svara på mina böner. Det är som ett riktigt rop här. Vill du ta med? Du vet ju vad det är att gå från den här tomheten till livsglädje. Jag tänker på det här bibelordet. Redan nu gör jag det. Senare inte. Ja, men vi ber. Mm. Okej, Jesus, bara be för den här kvinnan eller mannen eller vad det nu är för personfader, att den ska få bli fri från ångest och liksom mörker och destruktiva tankar, Fader, och hopplöshet, Fader. Vi bara tackar för att du ger henne hopp, du ger henne tro och du bara ger henne ny livslust, Fader. Vi bara ber att du talar till henne om vilka stora planer du har för henne, Fader, och att hon börjar se sig själv så som du ser henne, Fader, och bara börja se sitt värde, se att hon liksom sitter uppe i himlen med dig och regerar, Fader. Så vi bara ber om att hon ska se sin auktoritet som hon har i dig, Fader. Att hon ska tala ut löften över sitt liv, Fader. Att hon ska se att alla löften i Bibeln tillhör henne, Fader. Så hon är över, inte under, Fader. Så vi bara bryter allt som går emot henne, Fader. Och hon är fri, köpt i ditt blod, proklamerar vi i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Och ett bönämne som är väldigt liknande är, be för mig, jag har det jobbigt inom mig, är frälst men börjar tappa modet. Och så här är det ju, känslorna går upp och ner, men vi vet ju att det står i Bibeln att Gud har inte gett oss
modlöshetens ande. Den är inte från Gud. Utan Gud har gett oss kraftens, kärlekens och självdisciplinens ande. Så vill du be för den här personen att nytt mod ska komma. Men också för alla som lyssnar här eller tittar här. Att de ska bara uppleva det här. Guds ande kommer igen. Och modlöshetens ande får fara all världens väg. Och aldrig komma tillbaka. I Jesu namn. Varsågod. Och tack Herre, jag tackar dig för att du inte har gett oss modlöshetens ande utan barnaskapets ande. Herre, jag tackar dig för det levande vattnet. För att du ska fylla var och en, Herre. Kom med ditt liv, kom med din glädje, kom med din frid, Herre. Och jag tackar dig för att du är liksom inte en Gud av lite eller lagom, utan du vill flöda över av detta i våra liv. Bara talar ut det över alla människor som har ett behov av detta. I Jesu namn, bara ta emot av Guds glädje, ta emot av det levande vattnet och bara sitt vid Jesu fötter, be till honom, ta tid med honom och låt er fyllas av hans liv. I Jesu namn. Amen. Amen. Vanligt bönämne är också att man ber för sina barnbarn. Det kommer in hela tiden som en ström och jag är ju själv morfar och jag ber gärna för mitt barnbarn, men som är så liten så bekymren är inte av samma karaktär som just i det här bönämnet. Här handlar det om att Oliver och Klara ska komma in på den utbildning som Gud vill. En tacksam mor och mor. Utbildning är viktig och ni har ju sökt utbildningar, gått igenom utbildningar. Du är nybakad socionom. Du har sökt en utbildning, kommit in på en utbildning. Vill du vara med och be för Oliver, att han ska komma Klara, in på en utbildning. Komma in på den utbildning som Gud vill. Som Gud vill, yes. Ja, okay. Det var en bra bön. Amen. Ja. Yes, ja, fader, vi bara ber för det här barnbarnet att det ska bli rätt dörr som öppnas, fader. Och även om att ha fel dörr, fader, så är du så bra på att stänga dörrar som inte är rätt. Så vi bara ber att hans hjärta och längtan ska samverka med din vilja. Men i allt det här så är du Gud och du kan se till att eller du ser alltid till att det blir rätt ändå, fader. Så det ber vi i Jesu namn att du ska gripa in i det här och att din vilja ska ske i Jesu namn. Amen. Amen. Ett bönämne som har varit ofta, som är väldigt känsligt och gör många förkrossade, det är ju barnlöshet. Och ett vanligt bönämne också i den bibliska historien, när Gud också använder den här längtan, de här bönerna, och så föds det fram efterlängtade barn som bönesvar, men också barn som Gud får använda som ett samarbete med föräldrarnas böner. Men här kommer ett tacksägelseämne. Så lyssna här, det här är fantastiskt. Här kommer vårt vittnesbörd. Vi är en familj som försökte skaffa barn väldigt länge, under lång tid. Jag kontaktade TV Vision Sverige och frågade om förbön för oss. Jag mådde väldigt dåligt. Men flera gånger och många gäster och många programledare, och äntligen fick vi positivt på graviditetstestet. Äntligen, och så är det många halleluja. Era och våra böner blev hörda. Tack Jesus för att du lugnade stormen. Tack Jesus att du finns. Tack för all kärlek. Tack för igår, idag och imorgon. Välsigna oss och bevara oss. Förlåt oss våra synder. Vi älskar dig Jesus. Vad fantastiskt. Tack alla ni programledare, gäster och tittare som har bett för oss. Ge aldrig upp, skriver de också. Om du är i mörker så sök Jesu hopp och kärlek. Han står där med öppna armar för dig. Hur stormen än är så vild, så finns ändå Jesus där. Ropa hjälp med alla andra som är i samma båt. Jesus finns nära dig. Med Jesus så ger vi inte upp. Han lovade att han finns för oss. Och så är det. Hälsningar från Samuel. Wow. Verkligen. Det är starkt. Det är starkt. Så Gud, vi tackar dig tillsammans. Tillsammans med Samuel och familjen för ett bönesvar. Och också den generositet att man också delar det så att andra kan glädja sig. Det är så energigivande. Vi tackar dig Gud för detta barn som är på väg
och att det ska bli en välsignelse också för ditt rike, för familjen och för den plats där barnet växer upp. I Jesu namn. Amen. Ja. Sen så handlar många bönämne också om psykisk ohälsa. Och David, du berättade ju att du mådde dåligt vissa perioder. Och kanske kan förstå hur det känns. Här är det en dam som ber om bön för sin son. Han har både panikångest och depression. Han är förtvivlad och behöver ett Guds ingripande på en gång. Och jag tror att vi alla känner människor som lever i en mental ohälsa. Och vi har bett många gånger. Och jag tror inte att vi ska ge upp. Och vi ska få lyssna till tacksägelse och bönämne. Där vi hör att människor har fått ett ingripande från Gud. Men jag tror också att de här personerna själva ska börja åkalla Herrens namn. Själva ropa till Herren. Men under den tiden, tills den tiden, så är vi med och ber. Varsågod. Ja, Jesus, vi bara ber för den här depressionen att den ska ge vika, Fader. Vi bara ber att han ska se vem han är, Fader. För jag tror det ligger mycket i det, Fader. Att när vi vet vilka vi är i dig, Fader, så oroar vi oss inte, Fader. Och vi ber också att han ska få tro, Fader. Att fruktan ska bytas upp mot tro, Fader. Och det är en gåva, tron, Fader. Så vi ber om trons gåva in i hans liv, Fader. Och att han ska kunna flytta berg som det står i ditt ord, Fader. Och det här berget med depression och panikångest, det ska få slänga sig i havet, Fader. Så jag bara tackar dig för att du står över alla psykiska sjukdomar. Du står över allt mörker i den här världen, Fader. Vi prisar dig, Fader, att du gör ditt verk just nu, Fader. Amen. Amen. Tack, Jesus. Fantastiskt. Vi fortsätter här. Ytterligare ett mejl eller ett sms från Bo. Och en dam har värk i vänster överarm. Hon ber om att hon ska få sova gott om natten och ber om ett helande. Kan man ju tänka, är det här ett stort bönämne att man har värk i en överarm? Vad säger du, Sara? Det är ett jättebra bönämne, för Jesus vill hela. Ja. För hur är det egentligen att inte kunna sova på natten? Ja, det är ju inte så trevligt. Nej. Och jag tror att vi ska mer och mer tänka på varandra när människor har värk och tabletterna inte hjälper, eller man kanske till och med inte gensvarar på tabletterna, och vi bara vet att hela Bibeln är full av löften om helande. Att vi kanske kan engagera oss en stund varje dag då vi ber att Guds helande kraft ska strömma igenom oss. Istället för att vi pratar om sjukdomar, så ber vi att sjukdomarna ska försvinna i Jesu namn. Varsågod. Ja, Herre, vi talar till den här smärtan i överarmen att lämna i Jesu namn. Att alla nerver, leder, muskler, vad den är, ska bli helt i Jesu namn. All spänning, all verk ska bara gå i Jesu namn. Tackar dig, Herre, för att du har gett oss kraften att i ditt namn befalla sjukdomar att gå. Tackar dig för att vi kan lägga händerna på områden som gör ont och det kan bli helat. Så jag tackar dig för fullkomligt helande i Jesu namn. Amen. Ett bönämne som också kommit in här är en anonym. Det är en kvinna som önskar få upprättade relationer med en man. Alltså att missförstånd och lögner och ska liksom lösas. Också att det ska bli både fysiskt och själsligt helande. Och passar också på att be för syskon, barn, barnbarn med familjers frälsning. Så ägnar du med här nu, David. Det är upprättade relationer. Ja. Att saker ska klaras ut. Men också helande till kropp och själ. Mm. Och sen familjers frälsning. Okej. Yes, Fader, vi ber för den här familjen att de ska få ett nytt synsätt, de ska få ett synsätt från dig, Fader. De ska se på varandra så som du ser på dem, Fader. Och börja hedra varandra, Fader. Och det är att hedra sin far och mor för med sig ett löfte, står det i ditt ord, Fader. Så vi ber att barnen ska börja hedra sina föräldrar och föräldrarna ska hedra sina barn. Och det ska bara vara en kultur där de hedrar varandra och där din kärlek är i fokus, Fader.
Vi ber också att de som inte känner dig, att de ska börja bli nyfikna på dig och att de ska börja hitta saker som vittnar om dig. Kanske de börjar läsa Bibeln eller de ser det här eller att de ser ett videoklipp, Fader. Vad det än är så använder du det. Och vi ber att det här lilla fröet som får sås, att det ska få växa sig stort och att de ska bara blomma ut och bli fullmogna kristna människor, bröder och systrar som står i frontlinjen här i Sverige, Fader. Yes, bara välsigna dem alla, Fader, i Jesu namn. Vi ska också be för en äldre dam som har värk, ischias, i benet och går hela vägen från höften ner till hennes tår. Vi ska också samtidigt be för någon som har väldigt stark ryggsmärta. Så det är många olika situationer där det är en olidlig värk som människor bara önskar bli befriade från. Så var med du också be där du sitter, där du är, engagerad dig en liten stund i förbön tillsammans med oss. Och du som har fått förbön i din tacksägelse kan också vara med och be för andra. Så hjälps vi åt, så blir vi Kristi kropp, varandra till tjänst. Varsågod, Sara. Herre, vi lyfter upp de här personerna inför dig och vi befaller all smärta att gå i Jesu namn. Vi befaller sjukdomarna att försvinna, att värken i kroppen ska gå i Jesu namn och att ryggen ska bli helad i Jesu namn. Tackar dig, Herre, för fullkomligt helande i Jesu namn. Amen. Så ska vi också be för Guds ledning. Be även för mig att Gud ska visa mig vad jag ska göra i hans rike. Har bott i Uppsala, gått bibelskola, blivit kvar, men vet att jag ska flytta till en ny plats. Behöver veta viktiga detaljer. Gud välsigna er. Det är många människor som idag ber om Guds ledning som känner att de har blivit kvar. Vet inte om de ska flytta, dra vidare, men de bara önskar att Gud ska leda. Och du vet ju precis hur det här är, David. Att önska få hjälp, att få visshet. Vad ska jag göra? Vad är nästa steg? Stanna kvar, flytta dit, inte flytta. Göra någonting speciellt. Ja, alltså, precis. Jag står i exakt samma liksom, val och kval. Men alltså, jag tänker någonstans att det är bättre att göra någonting än att inte göra någonting alls. Så alltså, också grundgrejerna. Liksom. Vad är grundgrejerna i det kristna livet? Alltså, gör allt som du vet att Gud vill att du ska göra. Och, ja. Det är många grejer. Be och liksom ha gemenskap med andra kristna. Ge ut av det du har fått. Och så på det då så lägger Gud någonting mer. För han har ju någonting för varje person. Och om det är något yrke som du ska jobba med. Eller om det är någon kallelse in i tjänst. Eller vad det nu än kan vara. Men att liksom kanske inte överkomplicera det. Utan bara börja i det lilla. Och tjäna i det lilla. Och liksom vad funkar du naturligt i liksom och sådär. Ber du för den här personen som är i Uppsala just nu? Ja, okej. Okay. Yes, Fader, vi bara ber här om vägledning till den här personen. Att du ska tala till han, hon och att hon ska se att du liksom, du har förutberedda gärningar. Att den här personen ska få kliva in i de förutberedda gärningarna. Och våga ta stegen när du leder och inte tvivla och inte tänka när det var jag, utan våga gå på det som du säger. För du talar hela tiden, Fader. Det är vi som behöver bara lyssna och agera, Fader. Så vi ber om trons lydnad in i den här personens liv och att vi också ska få höra fantastiska vittnesbörd här om någon vecka eller så där hon skriver att du har gjort så mycket, Fader. I Jesu namn. Amen. Så ber vi också just nu för en Maj-Lis som har en knöl på halsen som läkaren säger att den innehåller cancer. Nu ber vi för henne i Jesu namn att denna cancer ska ge vika. Och även om våra ord känns så små så vet vi att din kraft är så stor. Och även om våra namn inte betyder så mycket så ber vi inte i våra namn. Vi ber i Jesu namn om befrielse ifrån knölar, ifrån cancerknölar, ifrån allt det där som vill bryta ner våran kropp. Och så ber vi om att hälsa och återställande och full funktion ska komma tillbaka i Jesu namn. Och att du redan nu ger nytt mod till henne. Amen. Då fortsätter vi att läsa vidare.
Och här handlar det om boende och så vidare. En kvinna som ska flytta. Men hyresvärden säger att det inte fungerar. Och det har blivit ett stort problem i samband med den här flytten. Och ber bara om ett Guds ingripande. Så vill du ta med det här? Du vet ju det med bönesvar, inflyttning. Amen. Ja, jag har verkligen sett Guds favör i det på flera sätt än det som jag delade innan. Så amen, detta ber vi för. Och Herre, jag ber om din favör i den här situationen, Herre. Tackar dig för att du omsluter den här kvinnan på alla sidor. Jag ber att det ska lösa sig med boendesituationen. Att hon får favör hos hyresvärden och att allting ska lösa sig på bästa sätt. Att det blir frid och att du öppnar dörrar till ett nytt boende eller till det boendet som var. Det som är bästa lösningen helt enkelt. Så ber jag om favör på alla områden. I Jesu namn. Tack. Så kommer ett bönämne som handlar om mobbning och förtal och en önskan om att be att det här ska brytas över mitt liv. En anonym person som skriver det här, och det är fruktansvärt. Jag tror att vi alla mer eller mindre har utsatts för förtal, trakasserier och mobbning, och det är väldigt svårt att komma åt det. Men det är ju väldigt uppenbart att Gud bryr sig om det här. Och en av de personerna som blev väldigt mobbade och trakasserade var ju Josef, som vi kan läsa om i Gamla testamentet. Han blev ju det utav sina egna storebröder. De var ju väldigt avundsjuka på honom, och de var så avundsjuka så de inte kunde tala ett vänligt ord. De var hatiska mot honom och de trycker ner honom i en brunn, och han blir sen såld som slav. Men vi ser ju också att Gud var med den här Josef. Så även om det kan kännas jättetufft när vi blir trakasserade och förtalade, så är Gud med oss. Men det vi ska göra är ju precis som Josef, inte bli bittra utan söka Guds vilja ändå. Och som han så tydligt gjorde, han förlät. Så när vi ber för det här så ber vi också om kraften att i försoningens ande förlåta. Inte förtala tillbaka, inte trakassera tillbaka, utan kunna förlåta och gå vidare med sitt liv och överlåta domen åt Gud. Vill du ta med det här? Ja, Jesus, din är hämnden, Herre. Inte vi. Vi ska inte hämnas, Fader. Och det står i ditt ord att vi ska vända andra kinden till. Och vi litar på det som står i ditt ord, Fader. Och vi ber här att du ger en kraft att liksom förlåta de här personerna och bara låta det inre livet växa med dig, Fader, som sedan kommer visa sig utåt sett också, Fader. Jag bara ber också att du ödmjukar de här personerna som kanske har gett sig på henne, Fader. Och vi ber att de också ska börja se att du finns och att du liksom, du bryr dig om såna här grejer, Fader. Du tycker inte vi ska behandla varandra illa, och du kan komma och tillrättavisa med din kärlek först och främst, men också säga till dem att nej, men nu är det dags att ni vänder er till Herren, att ni vänder er till mig, Fader. Så vi ber också att de ska få möta dig, Fader. Ber vi i Jesu namn. Amen. Tack för ditt inre helande. Kraft att förlåta. Kraft att gå vidare. Och tro att du är med. Och men människor tänker ont, så vet vi att du tänker gott om våra liv. Och vi vet att för dem som älskar dig samverkar du alltid det bästa, Gud. Jag ber verkligen för den som lider just nu. Den som utsatts för skriverier, trakasserier, förtal, mobbning. På alla sätt ska uppleva din närvaro, din kärlek. Men också att människor sänds som kan stå upp för dem, hjälpa dem, beskydda. Att mer kan få kurage och mod att stå upp för den mobbade, vara beskyddande familj. Vi ber om att vi som troende ska våga sträcka oss ut, hjälpa till, vara som den barmhärtige samariten och liksom plåstra om, hjälpa till, försörja, ge mycket kärlek, mycket tid. I Jesu namn. Amen.
Annelise, tackar så mycket för ett fantastiskt program. Tack så jättemycket för uppmuntran. Och så önskar hon be för en dam från Norge som har en sjukdom i njurarna. Njurarna står det här, jag tror att det är njurarna. Ursäkta mig om det blir fel, men Gud vet ju vad det är. Det är ju ett stort bönämne. Njurar. Kan Gud göra ett skapelseunder? Eller kan han... Vad tror du? Ni tror det? Ja. Ja. Så står vi med och så ber vi för dig och vet att du tittar där och bara hoppas att det här ska vara sant. Det här är sant. Gud är en fantastisk Gud. Han har helande att komma med. När Jesus dog för oss så bar han också våra sjukdomar. Han bar våra krämpor, våra skröpligheter. Och så undrar du varför blir inte alla helade då? Ja, allt har inte manifesterats. Allt har inte visat sig. Men Gud har kallat oss att be. Och då gör vi det. Så kan vi vara med och göra en skillnad i Jesu namn. Så var med du också, bland annat den här bönen. Varsågod. Yes. Herre, vi lyfter den här kvinnan inför dig. Jag tackar dig för henne. Jag talar till den här sjukdomen i njurarna att försvinna. Att njurarna ska bli fullkomligt helade i Jesu namn. Tack Herre. Tack Jesus. Det kommer ju in bönämne på lite olika platser. Och ni undrar vad det är vi gör när vi tittar ner i paddor och telefonen här. Men vi ska be här. Susanne önskar be för en väninna som tidigare varit aktiv troende. Men som lämnade Herren för cirka 17 år sedan. Be att hon återigen vänder om och går med Jesus. Och jag tror att vi alla känner människor som har varit med Gud, lämnat. Och det finns ju möjlighet att komma tillbaka. Det var ju det som Maria läste här förut. Den förlorade sonen kan också vara en förlorad dotter. Och vi som sitter här, vi har ju också människor som vi känner som har varit med. Vill du vara med och be specifikt för Susannes kompis men också för andra som är i den här situationen. Och du också, be frimodigt för din vän att människor runt omkring dig ska komma tillbaka till Gud. För Gud vill det. Han vill inte att någon ska gå förlorad. Han vill att alla ska omvända sig till honom. Gud vill att alla människor ska bli frälsta. Så det är våran frimodiga bön. Varsågod. Ja, Jesus, vi ber att de här personerna ska få komma ihåg sin ungdomskärlek som är dig. Vi ber att de ska liksom bli påminda om vilket fantastiskt liv de hade med dig. Och bara se att det är massa saker som har kommit i vägen. Att det kanske är karriären eller att det är pengar eller status eller vad det än kan vara, Fader Svensson-livet, bara allmänt, Fader. Vi bara ber att de ska få en längtan efter mer, att de ska vända sig till dig och bara få bli förnyade igen, Fader. Och bara nå dem, Fader. Bara förbarma dig över dem, Fader. I Jesu namn. Tack, Jesus. Amen. Det finns ju en person här som önskar förbön för diabetes 2. Detta innebär mycket stora smärtor i benen. Och ibland även också i vilande tillstånd. Och samma person ber också att livet ska stabilisera sig. För det är mycket andliga stormar i livet just nu. Kommer du ihåg det? Gud kommer ihåg. Vill du leda i bön? Yes. Tillsammans med oss. Varsågod Sara. Herre, jag tackar dig för den här personen. Tack, och jag talar till den här diabetesen typ 2 att försvinna i Jesu namn. Tack, och alla biverkningar ska också försvinna i Jesu namn. Smärtan i benen, gå i Jesu namn. Jag ber också att den här personen ska få frid i sitt sinne, i sin själ, Herre. Jag ber att du ska komma med din frid, Herre, och din kärlek. Tack Jesus. Det kommer in många bönämnen här, så jag ska bara få bläddra vidare. Och ett bönämne är för en familj och för både henne och för sonen. Och det är en kvinna som också skriver be om helande till kropp och själ, väntar på bönesvar. Själen och kroppen hör ihop. Ja. Det känner vi till.
att sinnet påverkar så mycket om man har ont i kroppen. Men också om man har ont i själen så påverkas kroppen så mycket. Men det är också, vi består ju av ande, själ och kropp. Så när vi har fått liv i våran ande, blivit födda av Guds ande, så har vi också tro inom oss. Och den heliga ande talar inom oss hopp och tro. Så vi ska be att den heliga ande också talar inom den här personen som önskar bönesvar till kropp och själ. Varsågod. Ja, tack Jesus, vi bara ber att du bara översköljer den här personen med kärlek och att sinnet ska bli läkt och kroppen ska bli bättre, Fader. Och allting hänger ju ihop, Fader. Men första steget är att att de fyller sig med dig, Fader. Så vi bara tackar att de söker dig och att de lär känna dig ännu mer, Fader. I Jesu namn. Amen. Det är någon som passar på att önska be för min ort där vi är och verkar. Och det är ju väldigt smart att man tar vara på det tillfället när vi står i förbönens tjänst. Och liksom verkligen går i bön. Och här är det be för Varberg. Och då, det är ju speciellt, det bara kommer en önskemål. Det har varit bön på nästan alla platser på nationaldagsbönen. Men eftersom det här kommer in igen så ska vi passa på att be för Varberg. Och då kan du få be för den orten där du bor eller som du känner för. Och vi göteborgare, be för Varberg. Så hoppas vi att du i Varberg ber för Göteborg. Eller hur? Vem vill ta med det? Säg vad du tänker på. Ja, men vi ber. Okej. Okay. Jesus, vi ber för Varberg. Vi ber att det ska få bli väckelse där, att de församlingar som är där, att de ska tända sig en eld där, att de går ut och predikar evangelium. Ber för de sjuka, kastar ut demoner, Fader. Och vi ber också specifikt för MC-klubbarna där, Fader, de ska få bli frälsta, ledarna där, de ska få bli omvända och det ska vändas upp och ner i Varberg. Det ska bli en ny kultur, det ska inte vara liksom festande och supande, utan det ska vara att prisa dig, Fader, och att leva ett helgat liv med den heliga ande. I Jesu namn. Amen. Och nu blev det ju många som fick en sån där sug. Vi måste ju be för Göteborg också. Så då gör vi det. Och Sara, hur länge har du bott i Göteborg? 3,5 år. Behövs det bön för göteborgarna? Ja. Ja, det tror jag verkligen. Och ett av de här bönämnena som många önskar att vi ska be för, det är ju den här ilskan som människor bär inom sig. Så när man hör om någon orättvisa, man hör om någon som utsatts för, som den här Floyd utsattes för, så är det inte kärlek som kommer eller försoning eller förändring först och främst, utan det är hämnd och ilska, och man vill ha en syndabock och man vill förstöra någonting och skrika ut det här, och då är det inte så lätt att be. Och jag har varit med om till och med i gudstjänster, i möten, att människor har blivit så arga för det är någon konflikt som man kan inte be. Och jag tror att vi ska bevara våra hjärtan och inte bli arga så vi tappar liksom bönens kraft. För man kan bli så arg på orättvisor, arg på ondskan. Och vi kan rikta våran vrede mot ondskan och be till en god Gud. Vi kan besegra det onda med det goda. Och jag är tacksam när man ser som den här killen som vågar vara med och stoppa den här vandaliseringen när de slog sönder fönster och han bara gick fram till dem. Och han blev någon slags symbol för civilkurage, att man kan stå upp. Men jag tror också att vi kan göra det genom våra böner och genom våra handlingar. Att vi står upp för det goda. Och så ber vi för våran stad Göteborg. Var med du också, du i Varberg, du i Stockholm, du i Finland, du i Bulgarien. Så ska vi tänka på Göteborg, och vi ska också be att människor som har tappat den här kärleken och lusten att göra gott, utan bara ilska vill förstöra och bryta ner någon annan för att någon annan har gjort något ont, att det där mönstret ska brytas och vi istället ska komma in i ett tänk att vi kan göra en skillnad. Vi kan stoppa det onda flödet. Vi kan vara med och tända ljus. Varsågod. Mm. Ja, Herre, jag tackar dig för Göteborg. Jag tackar dig för den här fantastiska staden.
Herre, jag ber att ditt rike ska regera här och din kärlek. Och du ser den situationen som pågår just nu, Herre. Och jag ber att din kärlek verkligen ska få överflöda. Och du älskar alla människor, Herre. Jag tackar dig för att ljuset driver ut mörkret, Herre. Att det goda övervinner det onda, Herre. Att din kärlek får regera. Jag ber att du kommer med din frid, Herre. Att du verkligen tänder din kärlek i människor och att vi får vara ljus i den här staden, Herre. Jag ber också att vi ska få tillfälle att vittna om dig, Herre. När människor känner sig ledsna och sårade, att vi får förmedla det hoppet som du är, Herre. Och lägger den här staden i dina händer, Fader. Tack, Jesus. Tack, Gud. Så skriver det Ingvar som önskar, tacksam för förbön för min son som har utmattningssyndrom och även hans relation med sin lilla familj. Be också för min pastor Rut som har kronisk värk. Gud, hör bön. Det är väl en härlig avslutning. Återigen värk, återigen någon som är trött i sin kropp med utmattningssyndrom. Så vill du ta med det här? Varsågod. Ja, tack Jesus att på korset så tog du alla våra sjukdomar, Fader. Genom dina sår så är vi läkta, Fader. Vi bara ber att den här kvinnans leder ska få bli friska. Vad var det mer? Det var någon tidigare. Ja, vi ska också be för familjen. Ja, och vi ber för familjerelationerna att de också ska få vara friska och hela. Och vi ber att det bara ska vara sån enhet och att de ska vara glada och må bra, Fader. Ber vi Jesu namn. Jag vill också be för min kollega här, Rut, som har kronisk värk. Ett fruktansvärt lidande att inte bli av med det. Men Herre, jag ber att du griper in i Rut i Jesu namn. Att denna värken ska försvinna. Ja, vi bjuder den här värken att försvinna ifrån hennes kropp med symptom och rötter och allting. Vi vet inte orsaken, men vi vet att du är skaparen. Att du kan läka, att du kan hela, att du kan befria Rut ifrån denna värk i Jesu namn. Och att den här som har den här utmattningen bara ska få ny kraft på ett övernaturligt sätt och också komma på vad det är som gör att utmattningen sker så det inte händer igen, utan att de får vandra i gudomlig hälsa. Tack Jesus. Någon som heter Inga önskar förbön för en Rubina som behöver helande från lungcancer. Vill du ta med det? Ja, Herre, vi lyfter Rubina inför dig och talar helande till helandes kropp. Lungcancern ska gå i Jesu namn och hon ska få fullt återställda lungor, Herre. Tala helande i Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Tack Jesus. Tack, Herre. Ja, det kommer ju in, fortfarande kommer in här. Jag tror att vi har fått med de mesta här. Vi har en bed för min fina vän i Arneby och att han ska bli fri ifrån diabetes. Och samtidigt är det någon som ber om att föräldrarna ska få läkedom eftersom det är så tufft med demensen och platsen på vårdhem och förlorat körkort. Vill du börja med den här vännen som har diabetes i Arneby och så tar du de här äldre människorna som har de här bekymren. Varsågod. Ja, Jesus, vi ber för den här diabetesen att den ska bli bättre och vi ber att om det ska vara, det kan ske ett konkret helande där du bara ingriper direkt, men det kan också ske ett successivt helande. Så vilket det än blir, Fader, så ber vi att det ska ske just nu. Vi bara ber om tro för det här helandet och att du talar till den här personen hur du vill göra det här helandet i Jesu namn. Amen. Och samtidigt så ska vi be att depression, ångest, oro, bipolär sjukdom ska försvinna och att det ska komma in ljus och att det ska liksom hända ett under och det här ska hända i Boxholm för en person i Boxholm.
Tack Gud för att du gör undret i Boxholm. Det finns säkert många andra människor som har bekymmer. Men vi ber speciellt för den här personen med denna ångesten, depressionen och denna bipolära sjukdom. Att ditt ljus bryter fram i själen just nu med kraft och ljus och vila och nytt hopp. Tack Jesus för det. Tack Jesus. Det är fantastiskt att få reda på att det kommer bönesvar. Men det är också ett arbete i bönen, känner ni det? Att vi liksom går in, man nästan känner den här ångesten, den här smärtan och det här medlidandet. Man bär varandras bördor och så uppfyller man Kristi lag. Och Kristi lag är ju, älska din nästa som dig själv. Och det behövs mycket kärlek för att bry sig om människor som lider, som har det tufft. Överhuvudtaget att be tillsammans, be för andra, innebär att man behöver ha en utgivande kärlek från Gud. Och när man är född på nytt, född av Gud, vill man också att hans rike ska bryta fram. Och det står, att, som vi läste förut, att allt som är fött av Gud besegrar världen. Denna världens system, allt det här som trycker ner oss med destruktivt. Så jag säger återigen, viktigast är att du blir född av Gud. Du kan inte fixa dig själv. Att du har det bra med Gud i din relation. Lär känna honom mer och mer. Och mata det här nya livet med Guds ord. Mata det med relationer med andra kristna. Där du både bryr dig om dem. Tar emot ifrån dem. Du är med i en lokal församling. Där du är under ett ledarskap. Och fungerar i tjänst och tjänande. Men där du också är med och hjälper och leder andra. För det här är Guds tanke med sin församling. Att vara Kristi kropp. Och också att vi ska be för varandra. Och även att vi ska liksom bekänna våra synder för varandra. Och på så vis också ta emot helande och botande. Och om du undrar, vad kan det innebära? Det kan innebära jättemycket att bara erkänna att jag gjorde fel. Berätta för någon som man har sårat, skadat. Och så öppnar man också upp för helande. Men man kan också stänga för Guds kraft. Om man är bitter. Och flera av de här bönämnena som kommer in. Handlar om människor som har det jobbigt i sitt psyke. Och för att må bra i psyket. Behöver man kunna förlåta. Älska, glömma och förlåta. Lär dig livets stora gåta. Jag tror inte att det är någon gåta egentligen. Utan en totalt öppen sanning. Som alla kan erfara. Men det blir väl en gåta som man inte kan lösa. Om man väljer bitterhet. Oförsonlighet. Men väljer man Guds kärlek, väljer man att respondera, så kan man också få vara ett bönesvar till någon annan. Och kanske också om det nu fungerar att lägga handen på den sjuke så blir den frisk. Även om vi i coronatider behöver visa den respekten när det inte fungerar, så kan man också på distans, inte social distansering men fysisk distansering, kunna be för människor. Nu sitter vi i en studio i Göteborg och har bett för dig och bett tillsammans med dig. Tack för att du har engagerat dig. Vi har en period också nu, eller några minuter i avslutningen, då vi speciellt ska be för en konferens som ska vara. Och då tror jag att det kan komma upp någon information här. Konferensen heter Frihet har ett namn 2020. Och det är TV Vision Sverige som har den här konferensen från den 29 juni till den 31 juli varje kväll mellan 19 till 22.00. Och det är livestreaming från Stockholm och Göteborg. Och du kan gå in och läsa mer om det på hemsidan visionsverige.com. Jag tycker det är så starkt namn. Frihet har ett namn. Vad är det för namn? Jesus. Håller du med? Ja. Ja, frihet har ett namn. Och det är nu när vi inte kan mötas i stora konferenser, så kan vi mötas i ännu större konferenser, fast det blir via social media, via hemsidan, via de här tv-kanalerna som fungerar just nu för TV Vision Sverige. Så jag kommer själv att vara en av dem som förkunnar en av de här kvällarna. Och jag har läst på den här listan. Det är många intressanta gudsmän och gudskvinnor som ska förkunna. Det kommer också vara sång och musik med lovsång och med salmer och goda sånger som du känner igen. Och helt nya sånger som du inte känner igen. Men som bara vill förkunna ut evangelium eller förkunna
eller dela med sig tillbedjan till Gud. Så vill ni vara med och be för den här konferensen från Stockholm och Göteborg? Vem vill börja? Det blev du. Ja, vi ber lite. Yes, tack Jesus. Vi ber för den här konferensen att den ska få vara till välsignelse för många fader. Och även om vi inte kan ses fysiskt så är inte du begränsad till tid och rum, fader. Och tack att du liksom förbereder oss att vi kanske inte alltid kan ses, men vi kan be för varandra, vi kan undervisa över internet. Och vi ber för alla som ska undervisa att du ger dem specifika ämnen som de ska tala om och att de verkligen ska vara ledda av dig i allt de gör, fader. I Jesu namn. Ja, Herre, jag tackar dig för den här konferensen. Jag lägger den i dina händer. Jag ber att ditt ord ska bära god frukt, Herre. Tack Jesus. Jag bekräftar ditt ord, Herre. Tackar dig för konferensen som kommer vara en välsignelse för många. Tack Jesus. Nu när vi kanske inte kan vara utomhus eller träffa andra och vi kanske har mycket fritid, och då kan vi fylla den tiden med ditt ord, Herre, och lyssna till ditt ord. Bli välsignade. Tackar dig för det, Fader. Jag tackar dig, Gud, också för alla arbetare i den här konferensen. Alla som kommer att jobba med teknik, med utrustning, med kameror, med transporter, med marknadsföring. Vi tackar dig, Gud, för världen idag som är med och sponsrar den här konferensen. Vi tackar dig Gud för den heliga andes ledning. Vi tackar dig Gud för Gavdat som driver på och motiverar och sporrar oss. Vi tackar dig Gud för alla dessa predikanter, både män och kvinnor i olika åldrar från olika sammanhang som ska förkunna evangelium, att vi ska få vara smorda av den heliga ande, fyllda av glädje och fyllda av tro. Jag tackar dig för också alla som kommer att dela det här just nu. Dela vidare, skicka vidare och sprida de här goda nyheterna att det blir en konferens på ett annorlunda sätt, men en hel månad varenda kväll. Det blir fantastiskt. Tack att vi får göra det här och tack att många ska vara med och be för det här. Tack Gud. I Jesu namn. Då går vi mot slutet här. Bara alldeles strax ska vi avsluta. Och slutvinjetten kommer. Jag tackar Maria Nilsson som har varit här förut första timmen. Och jag tackar dig Sara Wennergrund och dig David Campus. Så varsågod. Tack så mycket.